Ja, Conny. Ja, du Carl. Nu är det turnédags igen. Så är det. Ja, vi drar till Norrland. Vi kommer vara i Umeå imorgon. Klockan 6, är det sagt. Nu har jag inte adressen i huvudet, men det finns på Facebook. På min sida finns det information om den. Precis. Ja, och dessutom, idag är det måndag. Idag är det måndag, och då? Då minns han. Då skriver vi den 18 oktober 2021. Och den här jösses jävlar svåra vintern står för dörren har alla medierna basunerat ut, vilket borde få normalsvensken att förstå att ska det bli sol i vinter? Nåja, skämt åsido, vi skriver alltså måndag och vi skriver den 18. Och då, kära vänner, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, men så. Och det händer ju lite grejer hela tiden här, och vi börjar med att tacka er för allt ni gör för det här, för det går väldigt snabbt framåt nu och ni är väldigt, väldigt, väldigt mycket längre fram än resten av planetens befolkning i de här frågorna. Och det är som sagt stort tack för gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och det är ni riktigt flitiga med, det är liksom, det är rätt många människor som är där och tittar nu, kan vi avslöja. Ja, och det märks även på kommentatorsfälten, alltså det är många som någon kopplar bra nu själva. Ja, det är helt kalas bra helt enkelt, och tack naturligtvis för att ni följer Telegramtjänsten, och vad den mynnar ut i, det får vi se sådär, men det är så det är meningen att det ska vara, och då ska vi rätta in oss i ledet och inte gå så mycket otakt som vi annars har en tendens att bläga göra, på grund av att vi är lite egensinniga kanske, vad vet jag. Du, det var ju något här med han Oison Poison där alltså. Va? Nu var det LKAB och Cementa som har bedrövliga jurister, tycker då Oison Cantwell här i under fredagen. Och det får vi nog göra rätt i, för har vi något annat än bedrövliga jurister i det här landet? Nej, det tror jag faktiskt inte vi har. Ja, vad ska vi säga? Vi har ju ett rätt så bedrövligt rättssystem. Så det kanske ger vi handen då liksom, att exakt, så. Fålarna i den fållan, de blir med viss naturlighet. De behöver ryktas lite. Det är lite naturlagsmässigt, ungefär som vi skulle ha ryktat skäggen idag. Vi har sett travel beard nu. Ja, ja, fan, man kan hänga med allt. Så är det. Ja. Oj. Men Oison, han i alla fall drar en liten analogi här va? Angående det här med LKAB och deras tvärnit i miljödomstolen där. Och det var exakt samma sak med Cementa, alltså en annan megakoncern, alltså nyligen fick nobben för sin kalkgränsbrytning på Gotland, men det där handlar ju alltså om att bryta de här jävla monopolen som finns då. Lite i det dolda, som man plägar säga också. Och medierna fylldes av mörka berättelser om hur byggsektorn skulle lamslås, sektor efter sektor slås ut. Massarbetslöshet i horisonten skymtade, en skenande inflation vi inte sett sedan Tyskland på 1920-talet. Det tror fan det. Nej, men handlade det om tik. Ja, men man kan väl säga så här. Det var väl kontanter va, på 20-talet i Tyskland? Ja, men så var det ju så också. Var det också. Vem var det som hade egentligen befälet över den där tryckpressen? Det kan man fråga sig. Det kan man faktiskt fråga det sig. Det kan man fan fråga sig. Ja, men nu är det en annan typ av betalningsmedel va? Så är det. Nu är det räntebelastad skuld. Nej. Eller ja, menar jag. Va? Jo, det är det. Ja, det är det faktiskt. Och då får man räkna ut själv om den här skenande inflationen, som naturligtvis kan dyka upp i finansiell form, i form av finansiell tillgångsprisinflation, men i övrigt tenderar att stort lysa med sin frånvaro. Säga vad man vill, men det är svårt att köra runt med skottkärror fulla av digitala räntenoteringar. Ja, små skottkärror kanske. Ja, väldigt små faktiskt. Alla var varsin kanske. Precis. Ja. Ja, den gången löste regeringen problemet genom att stifta en tillfällig lag som rundar domstolen då, och det kan man ju ha så massa praktiskt. Synpunkter praktiskt. Ja, precis. En kreativitet som tog det göra Viktor Orbán, den ungerske ledaren som Sverige så ofta kritiserar, avundsjuk.
Det tricks igår knappast att upprepa, men jag tror att LKAB ordnar detta på ett eller annat sätt. Beslutet kommer att överklagas, än finns utrymme att ställa saker i rätta då. Han tappat ordet också. Mm. De har slutat korrekturläsa där på Aftonbladet. Ja, det verkar så faktiskt. Visst, miljöbalken behöver ses över. Sätt igång och arbeta, lagstiftare. Under tiden borde vissa koncerner använda del av budgeten för skickliga spindoktorer till att anställa ett par vettiga jurister. Och ja, vad ska vi säga? Det kan ju vara... Nej, men då kommer vi in där på svårigheten igen och hitta då vettiga jurister att anställa. Ja, men eller hur? Det, enkelt, liksom, ja. Det blir ju lite så. Ja, man kan ju inte ta till exempel en kreditjurist, va? Som inte har begripit det här med systemet och att det är överskuldsatt och att det är skuldmättat. Va? Och hur vet man att han inte har begripit det? Jo, men då hade han aldrig utbildat sig till det. Nej, men så ja. Mm. Ja, men för att få ordning på allt det här då, så måste jag torka ögonen. Och regeringen anställer en generaldirektör för Myndigheten för psykologiskt försvar då, och det är ingen mindre än Henrik Landerholm. Och den här familjen Landerholm och ja, och så vidare, det kan man ju titta lite på då. Det är ungefär som den här norska familjen med den tidigare eller den nuvarande NATO-ordföranden och ja, och hans syskon och släkt och hej och det finns vissa familjer som, liksom som går igen, igen så, ja, ja, precis, alltså. Och den här liran då, han har ju varit ambassadör i det. Ja. Eller som du skriver, en Stockholmsbyråkrat i sin prydo. Ja, men så kan man ju säga. Så kan man, ja, det kan man säga. Det är vad det är. Mm. Men vi kan väl också misstänka att en sån där ska göra sitt jobb, va? Och då kan man väl säga att han är i alla fall inte så svår att få stackel på. Nej, det kan vara så kanske. Ja, du, det är väldigt känner nog till man, kan, man, kan, jag, kan man köra den så att säga, ja, stylen då, eller metoden då, eller modus operandi då, i ända upp på en presidentnivå i USA till exempel. Mm. Då skulle man kunna tänka sig att det skulle kunna gå att genomföra på även kanske lite lägre nivå. Det verkar ju rimligt. Inte orimligt. Inte helt orimligt. Nej. Faktiskt. Mm. Så. Men det behöver inte vara så. Nej, det behöver inte vara. Men ja. Jaha, och vad ska man säga? Vladimir Putin, han har hållit tal och pratat en massa saker. Och vi kan väl säga så här att en av de saker han sa nu i slutet på förra veckan var det här: i en tid när världen blir förvirrad i könsidentifiering, jag vet inte vad han siktar på riktigt, men ja, och blir nervös, är Ryssland lugn. Familjen är samhällets grund. Familjen har man och hustru som går ihop för att föda och uppfostra avkommor. Ingen förtränger annan sexuell mångfald, men det kan inte anses vara normen för friska avkommor. Låt alla identifiera sin sexualitet som ni önskar, men vi förstår att varje barn som föds borde ha en manlig far och en kvinnlig mor. Ja, det är ju det är i alla fall naturens sätt. Ja, det är väl liksom det här med fortplantningskompatibiliteten. Och det, någonstans är det ju sådär att vi kan väl så att säga konstruera hur många tankefoster vi vill, men vi jag är hyfsat säker på naturlagarna ändå. Alltså det är, verkligheten är faktiskt vad den är, oavsett vad folk tänker om det. Du kan springa runt och inbilla dig att du är något annat, men du är vad du är. Ja, ja, men så. Det här är inte kärnfysik alltså. Jo, det är det visst. Man kan doktorera i det på Södertörns högskola. Ja, men då så. Ja. Så då fel av mig alltså. Ja, precis. Mm. Jaha, lilla och stora edet, och nu är vi tillbaka i det gamla vanliga vikingaämnet då som kommer varje gång. Ja. Är du säker att de alltid hade rödvitrandiga segel sådär? Jag är inte helt säker faktiskt. Nej, jag faktiskt inte. Det är jag inte. Men jag måste säga att det är snyggt i alla fall. Så. Ja, man har ju aldrig sett något annat. Nej, det är ju faktiskt så. Alla har ju sett den här jävla Explorer-flaskan. Ja, precis. Mm. Och fy fan vilka minnen man har den där. Nej, fy fan vilka minnen man inte har. Det är den varianten också. Ja, det är över 40 år sedan. Ja. Stora och lilla edet, Göta älven där, eller Älvdalen där, har en massa grejer. Där det finns det liksom vissa tidskopplingar att göra, och det här med slaget vid Hastings 1066 och såna här grejer. Och varför håller vi på att älta det här? Jo, därför att det är ju jävla konstig beskrivning av historien. Och nu har man till och med hittat tobaksfrön, va, som var 12 000 år gamla. Ja, och man odlade tobak och såna här grejer. Ja. Och någonstans är det här, det stämmer ju inte, hänger ju inte ihop med tidsaxlarna hela vägen, om vi säger som så. Ja, det gör ju inte det. Och det där är upp till en var om man sätter sig in i de här frågorna, men det är helt
säkert att det är väldigt viktigt och det spelar en stor roll för att förstå hur det här har utvecklats och varför. Och som vanligt så är det när det gäller den här typen av frågor så handlar det ju då om till exempel strategiska naturresursflöden och gärna då förträngningar där man kan begränsa de här grejerna och sen ta små käcka tullar och såna här grejer. Det brukar vara en bra grej att tänka på när man ska titta på såna här saker och försöka räkna ut hur fan kan det här vara egentligen. Det har ju trots allt varit grunden väldigt, väldigt länge, får man säga. Det man skulle kunna säga sådär att jag har inte förträngningar. Det har inte varit just så mycket annat. Va? Typ ingenting. Och sen har man ju försökt göra gällande då att det handlat om religioner och såna här grejer. Och nu på här sistone då så är det politiska ismer. Och ja, bla, bla, bla. Ja. Jag säger som Greta. Bla, bla, bla. Men det är väl okej nu om hon säger det? Ja, ja, absolut. Men jag tänker dock inte dansa som jag såg henne göra nu sist och sjunga. Och någon måtta får du vara på sköjet. Ja. Ja, ja. Mm. Det kan man ju tycka är lite bra att vi får prata så. Eller, ja. Jaha. Ja, Donald Trump, han tycker att det är väldigt tråkigt det här med att det har varit lite valfusk. Ja, han hävdar ju det. Ja. Han är lika envis som svensk media hävdar att det inte finns några bevis. Så hävdar han att, jo då, det gör det visst det. Ja. Och jag måste erkänna, jag har tittat på det som presenteras där och jag tycker det ser väldigt bevisigt ut. Ja, men det ser ju ungefär så bevisigt det går att se ut. Ja, det blir det är snudd på det mest, alltså. Det är det bevisigaste vi har sett. Jag tror faktiskt det. Och det är ju lite tråkigt att svensk media tydligen inte läser det där, men ja. Vi får se, de har ett år på sig här nu. Ja. Och dö sotdöden, för det är vad som kommer att ske. Mm. Han sa ju det, Donald, när han tillträdde då som president, att media kommer vara borta om 6 år. Det är 5 år sedan nu. Oh. Och nu står vi här då med 1 år kvar då på hans, och vad har vi framför oss? Hur ser medias framtid ut? Vad har det de ser sagt? Ljust och vad är det som kommer? Det ser ljust ut. Speciellt idag vill jag mena att det såg extra ljust ut för CNN och ja, MSNBC också. Det var faktiskt fantastiskt vad det så bra ut. Okay. Man hade tappat, det var i om det var SVT eller om det var... Ja, vilken, den kom ju. Men de blöder tittare borta i USA. Ja, det är lite konstigt det där. Alltså. Attans klämmer otur. Mm. Så det men kan man kan ju säga så här som vi brukar säga också. Det handlar om folkbildning. Mm. Det handlar om optiken. Det gäller att skapa en bild som människor klarar av att identifiera. Så att de kan jämföra med andra förlopp i parallella perspektiv. Mm. Det här är väldigt, väldigt viktigt. Och då är det liksom elefantätning som gäller. Då är det elefantätning som gäller, precis. Ja. Det, ja. Är, eller, det är mycket skärande. Eller som skogskarinan säger då, man får ta älgen i bitar helt enkelt. Ja, man får ta älgen i bitar. Så är det. Så är det. Ja, ja, ja. Mm. Nej, men vad ska man säga? Hon fick hjälp att blåsa banken och var bra. Ja, vad ska man säga då? Så här att det är ändå 5333 lån vi snackar om. Mm, det blir om hur stor är egentligen chansen då att de bommar så mycket? Men vänta här nu också. De hade väl säkerheter på de här lånen också? Men? De hade faktiskt det, ja. Mm, så är det. Ja. Nej, jag vet inte. Men det var ändå banken som blev blåst. Ja, precis. Ja, det precis, där är fan precis. Lite jävla udda faktiskt. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Men det är synd om banken. Ja, det kan man ju säga. De vågar ju inte mäta ut de här bostäderna då, verkar det som heller just nu. Nej. Av någon anledning. Av någon anledning, ja. Ja, men Stockholms tingsrätt, de dömer föredömligt då de här. Klart de gör. Såklart, ja. De 100 dagsböter om totalt 12 000 kronor. Mm. Och hon fick 75, då tjänar hon ju... Ja, det var det ju värt, kan man ju säga. I alla fall. Om hon nu inte blir återbetalningsskyldig. Om hon 63 då. Nej, men det kan hon inte bli liksom. Det är ju de nominella beloppen står ju så det. Ja... Men det, ja, det är ju enkel matematik. Om du kan få 75 och du måste pynta 12 000 för det, så ja, men det är ju en schysst affär. Jaha, jag vet inte. Du går ju på plus i alla fall. Ja.
Och vad kan banken, om vad banken kan göra nu, säger åklagaren Jonas Bergendahl. Som jag ser det kan de möjligen häva, antingen häva avtalet eller låta det fortsätta. Möjligen kan det då höja räntan. Ja, det blir säkert mycket mer likviditet av det. Möjligen kan de. Möjligen, ja. Eller kanske de inte möjligen kan. Eller omöjligen kan de. Det ger de nog fram. Ja. Vi har fått invändningar från försvaret att banken inte har lidit skada eftersom bostäderna har ökat i värde. Men vid själva gärningstillfället fanns det risk för förlust. Aj då. Ja. Vilket tillfälle finns det ingen risk för förlust? Jag trodde ju ändå, varför den här räntan som de snackar om annars, det är väl priser för någonting, det är ju priser för den risken. Ja, visst. Nu gjorde de ingen förlust här i alla fall då visar det sig. Men lurade blev de, blåsta. Och de var inte inblandade något så. Nej, det är inte de som ligger bakom hela upplägget. Nej, exakt. Nej. Inte. För det är ju också precis, så att säga, om du nu har då 6000 lån och sådär, så här, man kan väl säga att ja, men det verkar ju vara ett sätt att få ut pengar i realekonomi. Det kan man ju säga, faktiskt. Men man kanske inte kan ställa fram det så. Nej, det ser ju jättekul. Det ser inte svenskt ut, så det kan man inte göra. Nej, det går inte. Ja. Faktiskt. Ja, det är ju lite sådär med de där grejerna som pinsamt nästan. Det är mycket som är pinsamt nu. Ja, Bidens den här klimatpaketet ja, Biden, och ja. Det går inget bra alltså, alla demokraterna är inte förtjusta. Nej, de är inte helt eniga vad det verkar helt enkelt. Nej. Det verkar lite söndrat inom demokraterna. Kan det vara tanken? Kan det inte vara tanken? Det måste nog vara så. Ja, precis, alltså. Det blev inte bara så här för att ingen hade tänkt att det inte skulle bli så här. Nej, men eller hur? Det är ju... Jaha. Men i Ryssland är det ett helvete. Ja, det kan du ta. Ja, det är inte nog med att de har Putin, de har covid. Och inte så jävla lite heller. Nej, du. Ryska sjukhus fullbelagda av yngre och ovaccinerade. Ja, nej, det är ju kört för dem. Ja. Nu tänker de inte på Gotland längre. Nej. Nej, du. Nej. Det gör de inte. Nej. Och, jag vet inte vad det ska... Jag vet inte om det är han Getosten som är i farten, eller? SVT, det brukar ju vara han, vad heter han? Bert någonting. Bert Sundström? Så heter han, va? Jag vet inte om det är han som... Det vet inte jag, vi kan ju titta om det är han. Har du någonting att berätta om honom annars? Nej. Han håller jämnt skägg gasdålig. Ja, men så. Nej, fan också. Det finns ju en väldigt rolig, han blev intervjuad av RTs chefredaktör eller vad det heter då, för det är ett tag sedan nu. Och det var ju faktiskt, jag tror inte han var lika nöjd med den intervjun som hon var. Nej. Nej, jag vet inte faktiskt. Det där är... Ja, nej, det är nog inte han som har skrivit det. Nej, det står ju... Det står då längst ner eller så. Men vad i helvete. Då är det ju bara spyr hela tiden han håller på, va? Ja. Så han är ju inte liksom... Men jag vet inte vad... Det blir väl antagligen så här att han får väl... Ja, vad ska man säga? Gräva sin egen grop han också. Då. Ja, men det har han gjort länge ju. Som sagt, den här intervjun han hade med henne då liksom... Ja, jag kommer inte ihåg ordagrant nu, men... Det var ju... Hon frågade ju typ, har du skrivit något positivt? Jajamän, det hade han gjort, sa han. Alltså, ja, vi har letat, så hon vill hitta en artikel. Det handlar om getost i Ryssland. Ja, just det, så var det. Det var det enda positiva han hade skrivit. Ja, han har jobbat där länge och skrivit länge om Ryssland. Ja, vet du vem det var? Bert Sundström var det. Det var Bert alltså. Okej, då måste vi titta. Då måste vi ha en shit alltså. Ja, de flesta sjuka finns i Moskva. Där har flera temporära sjukhus byggts upp bara för covid-sjuka, säger Bert. Ja, ett av sjukhusen är i en ishall. SVT får inte komma in i ishallen, men ryska medier visar bilder som är oroväckande för Bert. Jaha, så nu helt plötsligt så litar han alltså på ryska medier och de bilderna som de visar. Det var la första gången i världshistorien. Jag trodde de var alltså, trumpeter för diktaturen. Ja, det trodde jag med. Det är ju propagandabilder måste det vara. Jag förstår inte att Bert missar detta. Nej, gud vad de lurar honom. Fan vad de blåser honom. Ja. Där står Bert och försöker göra ett... Hedligt arbete liksom. Och bli bara bittert lurad av den ryska kommunisten. Skulle jag säga. Ja, förnedrad ordet. Jag blir jävla svin alltså. Ja, jag blir förbannad på hans. Jag blir heligt förbannad. Nästan religiöst förbannad. Ja, jag tänker fan anföra jihad här nu. Jaha, Assange-klockan.
Free Assange, save the world. Först förhöras, eller först eller senare förhöras upplysningsvis av Durham kanske. Det hade ju varit trevligt. Det skulle ju vara mumma. Och man ska nog inte vara helt förvånad om det redan har hänt. Nej, men eller hur? Det ska man inte, faktiskt. Det skulle man inte säga inte att det har det, men det kan ha så faktiskt. Men vi får se. Ja, men eller hur? Mm. Men man kan ju ha lite sådana här småfrågor kvar då som man vill ha. Det är klart, kompletteringsfrågor. Kompletteringsfrågor för att lyfta över den för att få lite volym så att säga på uppmärksamheten. Ja, lite momentum. Ja, men så. Mm, mm, mm. Det är bra grej. Mm, det är mycket. Ja, det. Men de kanske inte tänkte på det. Eller rättare sagt, vi ska säga så här, när kvantdatorn klarar inte av att räkna ut. Kvantdatorn klantar sig. Ja, kan det ju vara. Mm. Kvantklant liksom. Kvantklant, det är det värsta. Det är bra grejer alltså. En annan jävla viktig pryl i det här är ju faktiskt att drottning Elisabeth måste ge upp sin kvällsmartini. Mm. Och det har hon faktiskt knölat i sig i vart fall en, säger hon då. Ja. Möjligtvis kan vi misstänka fler än en. Men det icke detta förty, alltså, så verkar det ju inte ha förkortat livet med sådär väldigt många decennier i vart fall. Nej, det kan man inte säga faktiskt. Nej. Det kan man inte göra. Men jag vet inte om det är alkoholen där som är... För jag menar, sådana här martiner innehåller något annat än alkohol, va? Ja, det finns ju några sådana här grejer som man hade då i de gamla kolonierna. Det har ju varit en tradition där. Men det var ju då till exempel då, mot malaria och sådana här grejer. Då hade man kinin då till exempel, och gin och tonic och sådana här grejer. Och det vet man ju inte riktigt det här, vad de här drinkarna då, naturligtvis. Jo, det gör man faktiskt. Ja, det kan ju vara någon som har tänkt. Det kan det vara. Ja, det är ju inte omöjligt alltså. Nej, faktiskt. Det är inte bara svenskar som kan tänka, nämligen. Nej. Även om vi är rätt händiga på att göra illasinnade lister. Ja. Jaha, analyser. Krisen i Libanon är ett akut problem för EU. Tänk att det blir ett problem för dem. Ja, det är ju konstigt. Mm. Och det handlar ju då om en religiös konflikt i grund och botten, vill man dra det till. Ja, vilket det inte handlar ett skit om någonstans. Och i det fallet kan man ju inte säga så här, när det gäller att stämma i bäcken på de här islamiska fundamentalisterna, så finns det ju någonstans, ja, som man säger, kanske det kan vara så här, här är ju då så att säga, ja, avlade i syndens livmoder skulle man kunna säga ur ett psykosocialt perspektiv, det vill säga absolut. Sverige har haft sina skitiga fingrar på och tillsammans med då gamla resten av City och London och sådär, det vill säga underrättelsetjänstkollektivet och det här, det har ju odlats sådana här muslimsk fundamentalism ordentligt då i 100 år då, kan man säga. Men om man ska stämma i bäcken för det här, då måste man ju ha någon som har så att säga, dels en religiös trovärdighet för det han anför då, så måste vederbörande kanske vara lite handfast i själva metodvalet helt enkelt, för folk konsekvent på, liksom. Ja, men lite bestämd i tonen helt enkelt, sådär. Och då kommer man ju osökt att tänka på, när det handlar om Libanon, då kommer man ju tänka på Hassan Nasrallah. Det gör man faktiskt, det är inte den sista som slår den liksom. Nej, han leder för Hisbollah Hassan, där alltså. Han skulle kunna vara ett kort och stilla blodet på en del hetspårar i, som tycker om att flyga attackflygande matta och galoppera på kamelen och de här grejerna. Är det någon där nere som kan klara av det, så är det Nasrallah. Ja, det kan ju vara så. Ja, absolut. Och eftersom det här å andra sidan då gäller då ett antal kristna människor, eller nu ska man väl, som säger att de är kristna, precis som de här islamistiska fundamentalisterna säger att de är islamister. Mm. Men de är nog ungefär lika religiösa. Båda parterna skulle man kunna säga. De är praktiskt sina när det gäller ekonomi i alla fall, eftersom de får betalt. Mm. Ja, men då kan man väl tänka sig, då måste man ju ha någon religiös figur då i kristna sammanhang då, som ska säga åt de här kristna, så där gör vi inte. Liksom. Det där är dumt och det där är dåligt. Och på något vis känns det inte som att påven är rätt man för uppgiften. Det känns som att han är faktiskt helt fel man. Jag tror vi ska titta österut istället. Ja, men jag tror också det faktiskt. Nej, jag tror den här farbror Kirill, va? Kirill kan man. Det där är Och det vore väl fan om inte Nasrallah och Kirill skulle komma överens om de kommer nog ganska schysst. Så att säga, hålla i det religiösa trollspöet här, va? Och liksom blir det Guds ordning över hela. Ja, sådär. Men det kan ju vara bra grej. Det kan faktiskt vara en bra grej. Ja, det skulle kunna vara, ja. Det stackars området. EU-imperiet Bryssel har hållit
Bosnien i koppel under decennier, och nu blir det då en slagfält här då för hela det här spektaklet. Mm. Ja, jag vet inte. Carl Bildt, Carl tycker Bildt. Vi. Och ja. Carl Bildt, amerikanska generaler, Dominion. Oj, oj, oj. Det där kan man göra ett par mys om bara det, troligtvis. Ja, och vi har pratat om det här rätt så mycket, va? Och det är ju det gamla vanliga helt enkelt. Ja, man måste klara av att göra en Google-sökning. Ja. En Kalle Blomqvist där alltså. Ericsson finns där, ABB finns där, Atlas Copco finns där. Mm. Och de har varit där ett tag. Och det har varit gruvkoncessioner och så vidare. Det är precis det gamla vanliga mönstret. Det är alltid någon part som har tjänat på det här. Det är, så är det. Och om den parten då ligger bakom till exempel skapandet av EU, så kan man ju lätt tänka sig att, ja, och det har vi diskuterat tidigare, det här med överstatliga organ då, som gör att de nationella församlingarna inte längre har egentligen så mycket att säga till om, utan de har att rätta sig efter då vad man kallar för internationell rätt. Och det, den här internationella rätten är naturligtvis ihopsydd på faktiskt samma mönsterstycke som den svenska Stockholmsbyråkratin och så vidare, såklart. Det är inte alls avsett att gynna befolkningar eller människor i gemen. Det är avsett att gynna en enskild part som alltid har varit densamma under de senaste 100 åren till syvende och sist. Så är det bara. Det är, på alla andras bekostnad. Liksom. Jaha, och sen har vi lite som en sån här konstig grej. SVT tar bort dokumentär om kronisk borrelia. Mm. Och den här Mansour som är i farten igen då. Och hon är ju det väldigt mycket den sista veckan. Ja. Ja, antingen är hon väldigt bra eller också är hon inte alls så bra. Ja. Ja, vilket kan det vara? Ja, vilket kan det vara så här i exponeringstiden? Ja, precis. Det är bara att konstatera. Ja. När det är dags för stor exponering av ett sensystem och det ska ner och hej och det, då är det liksom inte de mest moraliskt ledande människorna som hamnar på. Jag tror inte du ska fokus. Trumma på bordet. Nej. Jag tror det blir dunk i mikrofonen. Det blir det, jag tänkte inte på det. Jaha. Men, och det här med fästingar och det här, vi har ju sagt det några gånger att det är ett sån där kapitel 1 val liksom i den här handboken om biologiska stridsmedel alltså. Mm. Och de kan ju ha kommit på det alltså. Så. Det är svårt att tro att de inte kom på det om de nu har skrivit i en bok. Ja, precis. Man, faktiskt alltså. Och jaha, det här är ju lite festligt då. Och då kommer vi in på den här gamla fina historien då med Spioncentral Stockholm och så vidare. Det är så att innovation är förutsättning för svenskt välstånd, skriver tidningen Altinget. Det kan inte vara Altinget, men whatever. Mm. I alla fall då, så Spioncentral Stockholm och The Art of Cloaking sätter vi som en liten rubrik på det här. Innovation är förutsättning för svenskt välstånd. Okunskap om värdet av immateriella tillgångar och en missuppfattning om att det är krångligt att skaffa immaterialrättsligt skydd gör att många missar att försäkra stora tillgångar i företagen. Det skriver Patent- och registreringsverkets generaldirektör Peter Strömbäck. Det första steget mot framtid tas när en idé passar genom dörren på Patent- och registreringsverket. Det där är ju jävligt märkligt, skriver debattören. Första steget mot framtiden tas när en idé passerar genom dörren och blir registrerad. Alltså, det är inte så att få själv. Det är inte när idén kommer. Alltså, det första steget som gills, det är Patent- och registreringsverket. Exakt, är det inte patenterat och registrerat så gills det inte. Ett av Sveriges viktigaste landmärken firar 100 år. Ragnar Östbergs hus, kvarteret Uppfinnaren på Vallandavägen 136. Allt ifrån dagens globala succé till gårdagens globala framgångsföretag har en gång tagit sina första historiska steg in i framtiden via Patent- och registreringsverket PRV. Så är det. Ja. Och man kan väl säga det handlar om vem som registrerar först alltså. Mm, och den som sitter på telekominfrastrukturen skulle väl aldrig komma på idén att stjäla. Nej. I materialrättsliga tillgångar. Nej. Nej, men varför skulle den göra det för? Nej, men så ja. Ja, varför precis. Då? Ja, nej, jag vet inte. Och det här är ju naturligtvis, och ja, som sagt, det var en gång i tiden så flyttade IG Farben alla sina skyddsvärda patent till det här lilla byggnaden också. Jo då. Ja. Faktiskt. Det var ju bussigt av dem. Det var jävla
Schysst. Ja. Mm. Men det är klart, Olof Palmes morfar då som sköter och, den hanteringen. Men det är ju ganska logiskt på sätt. Om de nu ska ligga någonstans så är väl ett neutralt land ett bra. Ja, men då kunde de ligga i San Marino. Ja, eller Schweiz. Ja. Mm. Men det blev Sverige. Ja. Mm. Så slumpigt. Ja, det kan det ju vara faktiskt. Man vet ju aldrig riktigt hur det är med de där slumparna. Men det är ju i alla fall snällt av dem nu att redovisa allt det med patent och att det kommer härifrån. Och, ja, precis. Och, det är, liksom, det är bra att vi, alltså, alla vet det nu. Ja, exakt. Ja. Mm. Och, men det är ju bara schyssta och bra grejer. Alltså, sådär. Ja. Detta är ju för världens goda. Men en sån sak liksom att inte PRV gick till de allierade och sa de har gömt alla patenten här i Sverige. Här har de jättemycket immaterialrättsliga tillgångar. Ni kan klä av dem. De här bolagen som ligger bakom oss, IG Farben och de här grejerna. Ja, men de kanske inte förstod själva hur mycket det var. Och sådär. Det kan vara så. Ja, det kan det vara. Mm. Ja, jag vet inte. Nej, hur som helst då drar vi till längs E14. Mm. Och så hamnar vi i Matfors. Det gör vi. Ja, precis. Det är en bit utanför Sverige Sunds, va? Satsar på egen vaccinproduktion. Potential att tillverka vaccin i stor skala. Mm. Och vi har ju haft då en del sån här verksamhet förut, och det var ju ganska praktiskt på den tiden, för då kunde man ju göra som när man hade tillgång till det här, då hade man ju till läkemedelsverk och alla såna här grejer och så naturligtvis, och då kunde man ju utöva en viss statlig kontroll på den här historiskt sett då, den här vaccinindustrin och de pysslar med, då kanske inte kunde bli för vidlyftigt då, och om man dessutom gör så här att man lägger det här i ett bolag då som staten har en del i då, så kan ju andra länder faktiskt äga delar i det där bolaget också, kan man nästan ha liksom en liten sån här internationell kontrollinstans mot ett potpurri av olika precis, alltså, så inte de här egenintressena får för sig att tjäna pengar på de här vaccinerna. Mm. Fast de kanske inte egentligen är några vaccin eller sådär. Ja, det är ju det också. Det är det ju. Mm. Alltså, vad man vill, men det verkar ju onekligen vara gamla fina kulturmarker här uppe igenom. Ja. Längs E14 och Ljungaverk och Sundsvall. Ja. Det är tjusigt. Det är stiligt värre faktiskt. Ja, men så. Ja, men och han, Ibrahim Baylan får ju faktiskt, ja, det är bra. Ja, det är bra. Mm. Absolut, han kan få stå och skylta hur mycket som helst nu, för han ska ha vad han ska ha. Ja, det ska han. Du, underlivsporslinet alltså, det här med han tycker att det är... Ja, jag tycker han är för jävla rolig alltså. Ja, alltså. Häromdagen så knallade han igenom någon dyr jävla restaurang i Washington DC, masklös. Och det är han som är president och sagt att alla måste ha maskerna. Ja. Det är helt magnifikt. Ja, ja. Och nu säger han i alla fall att I make big money now that I'm president. Jaha. Mm. Ja, men det var ett skämt för efteråt, but seriously, sa han. Det var bara ett skämt. Ja. Och inget, det är helt oplanerat också. Ja, precis. Faktiskt. Ja. Han springer runt han och säger alltså roliga saker. Han är alltså inte så... Nej, det finns inte en chans att han är så jävla senil som man har intryck av. Va? För... Det finns inte en möjlighet du kan ha en sån människa på en sån position som om han verkligen är så senil. Det går inte. Du, en finsk flagga från New York fanns i Västervik, och det är lite speciellt det här, och det är som vanligt massa kopplingar som går in till olika saker, och Västervik är ju ett sånt ställe också som är lite, vad ska vi säga, Eljest jag kan vi kalla det för. Historiskt. Ja, precis. Ja. Och det där kan ju vara värt att gräva ner sig lite i dem, för de som tycker att det här är trevligt. Men vi skulle säga så här, finsk flagga från New York fanns i Västervik, kan väl innehålla en del med spionverksamhet också, kanske en liten Stella Polaris. Det finns väl personkopplingar i det här också som kan vara värda att följa upp lite grann för de som är lite intresserade. Mm. Ja, vad gäller då maktsfären går i graven, en epok försvinner. En här är mycket, mycket udda historia det där. Alltså. Det här är inte något smått. Nej, det är det inte. Sverige blir med bank igen, kan man säga. Mm. Och Svenska Dagblad redovisar alltså upplägget bakom det här med Volvo, SCA, Sandvik och Skanska och så vidare här. Och då när man frågan om industrivärden och hur ägarförhållandet har gjorts korsvis i olika sammanhang för att öka kontrollen.
Det handlar och, alltså om Handelsbanken. Det här, ja, kan vi säga. Det precis. Och det här kanske man ska komma ihåg då när Handelsbanken, det här var ju då i, vad var det här? I förrgår. Och idag så kommer mycket riktigt då, det här är ju en, det här står, om vi ska ta, börja här i den här, och så här. En epok försvinner om man tittar på alla hajburar som har lösts upp genom åren. Massor av korsägare som skulle försvara bolagen mot fientliga bud. Så är det här sist, det sista stora, säger Anders Oskarsson, ägaransvarig på AMF då i det här. Ja, att lösa upp Handelsbanken tog 6 år, med Fredrik Lundberg som fyllde 70 i somras är känd för sin långsiktighet. Och sen är det massa... 6 år är ju jävligt lång tid i de här sammanhangen, men fine, fair enough. Och ja, det här är en hel massa saker, och ursprunget i det här systemet går ända bak till depressionen på 1930-talet, alltså Krügerhistorien. Alltså. Handelsbanken hade tagit över stora aktieinnehav som säkerhet för lån, bland annat i Krügerkraschen. 1944 bildade banken investmentbolagen i Industrivärden och delade ut bolaget till aktieägarna. Det största innehavet var Ericsson, men på 1950-talet tillkom aktieposter i Handelsbanken och SCA alltså. Och ja, korsägandet var bland annat till försvars mot företagspirater och andra maktlystna. I början av 1990-talet var Ingvar Kamprad att driva bolaget in till Ikea, systems stora ägare i Industrivärden. Och i slutet av 1990-talet var Mats Kviberg och Sven Hagströmer via investmentbolaget Öresund näst största ägare i bolaget. Under åren har det funnits olika intressenter, men ingen har lyckats vrida makten ur händerna på tjänstemännen. Och så. Det är alltså tjänstemän på banken som har styrt allt. Det kan man ju säga är lite speciellt. Och, så har du det där med ägande och kontroll igen också. Ja, det här är ju någonting som är väldigt anmärkningsvärt, att det här står i Svenska Dagbladet. Det här är ingenting som de har skrivit om överhuvudtaget på det här sättet, eller ingen har skrivit alls i det här. Nej, jag har aldrig läst något liknande. Något sånt här. Det är ju väldigt speciellt alltså. Och ja, man är tvungen att vara positiv till det här naturligtvis. Det här har planerats länge. Vi har, brukar ju säga det angående när man införde det här systemet med räntebelastade skulder som kontrolleras av enskild part där som allmänt betalningsmedel, så kan man ju säga att senast då måste i alla fall rätt många fler ha begripit att det här är ju inte så där jävla lyckat helt enkelt. Över tiden. Så nej. Ja. Det förstod de redan då, och sen kan det väl möjligtvis vara så att det har tagit lite tid, därför att kraften i den djupa staten har varit rätt så stor. Rejäl, kan man säga. Mm. Och dagen till ära då, när Handelsbanken ska redovisa sin kvartalssiffra, delårsresultaten här, så bestämmer sig Handelsbanken plötsligt för att redovisa de här 13 timmar innan då. För första gången. För första gången händer det. Man har gjort så förut. Faktiskt. Och då skriver man då i Dagens Industri, och vi kommer till det sen då i och för sig, men vi kommer till det, då säger man då, kan man kanske ha något ytterligare viktigt att berätta, och det kan ju vara så faktiskt i de här tiderna. Att de kan ha viktiga saker att berätta med avseende på vad som tidigare har berättats från olika håll. Så kan det ju vara. Och den här upplösningen av den här maktstrukturen... Egentligen inte en fråga om de kan ha viktiga saker. För det, nej, det är naturligtvis inte. Det är rent frågan är om de tänker säga någonting, helt enkelt. Ja. Och ja, det verkar väl som det skulle kunna vara så. Och med bäring på det här systemet, den här korruptionen, den här folkbildningen och det här utbildningssituationen som vi befinner oss i landet då, inom ramen för den här Stockholmsbyråkratin då, så här, så är det så här på Västerbottens-Kuriren: universitetet har köpt ut anställda för miljoner. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Synar man utköpsavtalen, döljer sig brottsanklagelser om och missförhållanden jättemycket här. Och vad händer med anställda vid Umeå universitet som har misskött sig, frågetecken då? Västerbottenkuriren har granskat de större utköpsavtalen mellan Umeå universitet och för detta anställda. Där döljer sig anklagelser om ekonomisk brottslighet och höga representationskostnader, men istället för arbetsrättsliga åtgärder har de anklagade lämnat universitetet med lukrativa avgångsvederlag för miljontals kronor. Umeå universitet är det här som har med gensaxar. Vi ska till Umeå. Vi ska till Umeå i morgon. Vi är där i morgon. Precis. Så är det. Så är det, ja. Men det är bara alltså, det påminner ju mest om Stockholms byråkrati. Gör något dumt. Snett åt vänster med en schysst fallskärm. Lite. Ja, men det är ju som allt. Ja.
Men det är ju... och svensken vet om detta, och den enda svensken gör det, de konstaterar att det är så det, det alltid varit, ja. Och så knyter de även i fickan. Ja, eller är tjuriga för att inte de har fått, ja, lika det, mycket. Ja, det är där som det är mest väl troligtvis. Ja. Mm. Ja, det som svider mest var att de inte fick. Ja, men precis. Jaha, du blev lite tokigt igår också, va? Ja, jag måste erkänna när jag såg den. Det var det första jag såg på söndagen nu när jag kutade på Facebook. Jag skrattade så jag fick ont i magen. Nu är det så jävla hjärndört korkat när det gäller de här vaccinationerna. Ja. Ja. Nu får folk alltså inte lov att ta den tredje. Nej. Och då går de och tjuvvaccinerar sig. Ja. Så när de, för, när de väl för en gångs skull faktiskt sätter sig upp mot auktoriteten. Ja. Då blir det fel ändå. Ja. 14 medarbetare på en vaccinationsplats i Gävleborg har mot regler och rekommendationer tagit en tredje dos vaccin mot covid-19. Vilka svin. Det som inträffat är oacceptabelt, och jag vill att hälso- och sjukvårdsdirektören reder ut det inträffade, säger hälso- och sjukvårdsnämndens ordförande Tommy Berger kanske, eller något. Oh, sådär. Ja. Jaha, endast de som bor på äldreboende, personer födda 41 och tidigare samt personer med hemsjukvård eller med hemtjänst ska enligt Folkhälsomyndighetens allmänna rekommendationer erbjudas en tredje dos alltså. Och ja, tidningarna de pratar ju mycket om tredje dosen här, och i verkligheten så är det ju tydligen inte så då alltså. Nej. Och i Finland inför de vaccinationspass. Ja, men eller hur? Ja. Det är fan, det verkar vara tröggare där faktiskt nästan lite. Men vi får la se. Ja, det är olika det där. Ja, det är olika. Alltså jag vet inte vad man... Ja. Ja, men för, alltså den människa som nu inte förstår vilken jävla blåsning det här är, jag kan, då kan inte jag förklara det för dem helt enkelt. Det bara, nej. Då får du förstå det. Och Sundsvalls tidning håller då lite sådär... Folkhälsomyndigheten och skriver så här då i Sundsvalls tidning. Folkhälsomyndigheten tar information från landets regioner om ett ökat antal covidfall bland vaccinerade personer på särskilda boenden. Alltså, då blir alltså vaccinet jättebra. Det funkar alltså inte så bra då. Det är väl slutsatsen omedelbart. Men det hjälper inte här, för här kommer en annan logik. En annan typ av logik. Det medförde att man nu även rekommenderar en påfyllnadsdos. Eftersom det blev mindre så tar man mer av det som gjorde att det blev mindre motstånd. Alltså. Det verkar ju ganska bra där. Nej, det är bättre än Charlie för personer med hemtjänst, hemsjukvård eller på särskilda boenden. Samt för alla som är 80 år eller äldre. Den som inte liksom ser att det här är lite larvigt nu får faktiskt att läsa och tänka och läsa och tänka. Och några gånger till. Ja, sådär, alltså. Eller vi går några varv till runt granen, som brukar säga. Eller så får vi ta mindre tuggor av elefanten så vi inte storknar i tankeprocessen. Ja, för grejer, det är ju en fördel med en elefant. En sak är säker, men du kan alltid dela allting i hälften. Ja, det kan man alltid göra. Så det tar aldrig slut. Nej, precis. Vi kan ta ur lite som helst. Nu, och sen blev det lite mera boreaiskt då nu här. Och då kommer vi tillbaka till de här båtreaktorerna som vi har tjatat om rätt mycket. Ja. Och Rolls Royce faktiskt. Ja. Och Rolls Royce, det finns det svenska intressen. Gissa vilka. Mm, precis, gissa vilka. Du, de hade något exempel här som vi såg. Ja, eller är det den här Guardian-artikeln kanske? Ja, det är den där. Det här handlar alltså om då minikärnkraftverk som de, ja, i England där så ska regeringen gå in och hjälpa Rolls-Royce och finansiera då och bygga såna här minigrejer. Mm, det motsvarar de här som finns i till exempel atomubåtar. Ja, atomubåtar och sånt. Så det är, med, det är ju inga skitstora grejer på det sättet. Va? Och tydligen då så visar det sig att ett sånt här kärnkraftverk kan alltså producera energi tillräckligt för 1,3 miljoner hushåll. Det betyder alltså rent teoretiskt att det räcker med ett sånt för hela jävla Norrland. För i Norrland bor det ungefär 1 miljon människor. Ja. Och kan man göra så, då kan man också släppa älvarna fria sen, så kanske vi får skjuts. Men nu kommer vi tillbaka till älvarna, för det där har vi tjatat om och vi har brunnit för det under väldigt lång tid. Mm.
och sådär. Och det börjar äntligen komma lite upp i just av verkligheten. Mm. Och det är inte tack vare miljö- och klimatrörelsens insatser. Det nej, det är det inte. Men jävla. Det är ändå klimatkopplat. För det är ja. Bra med fiskbajs. Men ja, vi kommer dit idag, som sagt. Vi kommer dit, ja precis. Men det där är ju lite lustigt. Men det här är väldigt intressant. Och alltså, dessutom har man ju då faktiskt gjort så också. Det finns ju bränsle då det här som mm. är... Det blir inte alls samma kvantitet bränsle då. Man så att säga, bryter ner det här i ännu mindre delar när man använder det här bränslet. Då. Dessutom finns det sånt bränsle som är i princip helt riskfritt också i de här sammanhangen. Så ja, då blir det ju en väldig skillnad för kolvätesidan. För det är ju rätt mycket av den energi som går åt då i det moderna samhället som faktiskt ägnas bara till att... Ja, skapa värme helt enkelt för att driva turbiner för att skapa elektrisk energi då. Så det här är ju lite tokigt helt enkelt. Ja, ja. Ja. Man får nästan en känsla av att det är riggat. Snudd på. Ja men snudd eller på, ja. Det är det. Det ska jag nog säga till folk också här nu då, när det gäller det här med kärnkraft och allt sånt här. Så, jag vet inte om den här filmen sitter kvar på YouTube, men då har ju han Galen. Ja just det, precis. Mm. Alltså. Galen på svenska alltså. Men sök gärna det på YouTube och se om du hittar något föredrag med honom. För det är väldigt intressant faktiskt. Mm. Är det? Det är mycket intressant. Mm, det är det. Det där är konstigt. Ja, det är konstigt. Det är samma hon Marie Curie. Eller vad Curie. Fastän, Curie, ja, vad hon hette. Alltså, hon fick i och för sig cancer tydligen så dog ut av det. Men hon var ju bra hyfsat gammal. Ja. Hon hade sprungit runt med de här radioaktiva sakerna och... Ja. Och större delen av sitt liv liksom va. Jag säger inte att det är ofarligt, men jag är helt jävla övertygad om att det inte är närheten så farligt som nej, det sägs. Nej men precis det alltså, inte det är en chans alltså. Ja. Ja. Ja du har ju även de här fan i Hiroshima Nagasaki. Ja Nagasaki, ja men de sa det. Jag skulle inte kunna bo folk liksom på. Nej det var fel tydligen. Nej det var inte så. Nej, nej det var inte så. Ja, det där är konstigt. Ja, det verkar som att de mörkar något. Det, men det skulle väl inte de göra? Alltså. Nej, det skulle de inte. Det är troligtvis bara ett misstag. Ja, men så. Ja. Det var inte mont uppsåt i alla fall. Nej. Jaha, och Kina gör lättnader i lånekraven under resten av året för den evigt pampiga och stora byggfirman, men fastighetsbolaget Evergrande då. Alltså. Med sina kompisar Fantasia. Ja, och det här blir ju liksom ja. Det är optik. Det är optik. Det handlar om folkbildning. Mm. Mm. De här roliga namnen, alltså fastighetsbolaget Fantasia och Evergrande och så, då måste man bli misstänksamma. Alltså. Ja, måste man. Är det någon jävla marknadscyklare som har suttit upp för det här eller? Man undrar. Ja, man kan undra. Och, sen, och det är vad jag har förstått dessutom då, så är det, de jämför detta med Lehman Brothers då, som var det som utlöste den förra finanskrisen. Och det här är tydligen då fem gånger större, rent siffermässigt då. Ja, vi får väl intressant. Se. Vi får väl se. Det lär vi få göra. Vindkraft, mångmiljonförlust för fastighetsbolaget Mimer P4 Västmanland. Ja. Och det är ju jävla... tråkigt att de går back på vindkraft. Det är ju en jävla fin affär. Ja, liksom. Ja, det är. Men då är det frågan om det inte går att få lönsamhet i den här driften på de här vindkraftverken. Mm. Då är det ju så att vem är det som ska betala för att de ska stå där? Ja, nej, det men är, blir det så om det går back då? Börjar man fundera lite på varför något, börjar alltså. Varför går den back då, om den snurrar? Varför kommer det här sig för liksom? Den snurrar baklänges kanske. Ja, det har om vi bortser från den detaljen i det här sammanhanget på det här med att vara boreaist då och sådär, så. Ja. Ja, nej men det är ju sån det. Är. Men på tal om de här för, ja, det var ju förra mys. Det kom ju en båt. Från nordost. Ja. Och körde runt och upp till Umeå. Ja, den var faktiskt lastad med vindkraftverk från Kina. Du ser bara det. Ja, jävlar. Jävlar, ja. Det här, ja. Och jag vet, kineserna är ju också dessutom ekonomiskt intrasslade väldigt mycket med vindkraftverken här i Sverige. Så. Undrar hur det kommer sig egentligen. Är det bara blev så.
Är det det hårda, diktatoriska, kinesiska... Ja, så kan det vara. Det är väl, ja, ja, men det är väl Xi som står där med kommunistpiskan och piskar på... Ja, men jag menar det. Ja, det tror jag, det tror jag faktiskt. Så, ja. Men, lite som en Balrog nästan. Ja, lite ja, så. Ja, ja, men jag vet inte exakt. Är efterfrågan på de här vindkraftverken då? Är man kan säga, om det går med förlust så där och ja, det står bara där och blåser... Hur lätt är de att sälja då? Hej, jag har ett vindkraftverk. Jag har förlorat miljoner på det. Vill du köpa det? Ja, nej, jag vet inte. Det här är ju en hel park med sådana där också. Ja. Jag vet inte exakt vilken som köper det. Ja. Faktiskt. Och hur skulle de kunna få dem att gå med vinst då? För jag menar det, de står ju redan. De står där de står och antingen så blåser det eller så blåser det inte. Uh-huh. De kanske samarbetar med Boreas. Nu gör han massa vind där på Dagens Bankar uh-huh, som får på pengarna. Men du får de där verkligen köra hur de vill då hela tiden när det blåser så här och bara skyffla in energierna? Nej, det kan de inte göra faktiskt. Det blir väl obalans? Ja, exakt. Jag tror det. Så, exakt så. Men å andra sidan så kan man ju som sagt göra så, som Boris Johnson säger, alltså sådär. Man kan ju använda dem åt andra hållet också. Ja, man kan göra vind av dem. Ja. Eller som någon skrev så förtjänstfull här om du... Just det. Han kanske inte förstod att de köpte en propeller med elmotor. Nej, men så kan det ju vara. Så kan det ju vara, ja. Ja, det kan ju vara så. Faktiskt. Han trodde han köpte liksom en uttagsbankomat. Ja. Ibland undrar jag, har faktiskt funderat lite grann på om de inte bygger så in i helvete med vindkraftverk i det här landet för att de vill liksom att ja, de som har en del att svara för. Oh. De vill helt enkelt flyga bort med det här landet ute i rymden. De vill inte vara med längre liksom. Men jag tror inte det kommer fungera. Du, nu är han i fart när Janne Jönsson och Janne så sluta skjut dröjer i Stockholm trots ökningen av skjutningar. Jag vet inte. Nej, och nej. Det räcker väl nästan med att man tittar på Janne Jönsson va, så vet man att det här är, nej, det är inte så bra. Är någon som är ute med den stora opinionskanonen liksom. Ja, visst alltså. Ja. Jag vet inte, den där fick de tag i alltså. Ja, han alltså, ger man... ett förtroende ja, ungefär, skapande så. Intryck helt enkelt. Ja, ja. Ja, församlingsmedlemmarna ber för kidnappade kollegorna och ja, vad ska vi säga, på Haiti då. Och det är väl Kalle Blomqvist där, men det tror jag ni har gjort så många gånger. Så det är, frågan är väl kanske vad de här, de är ju där för barnen skulle hålla på att bygga barnhem de här det säger kidnapparna. Så, och frågan är väl någonstans då också om, är det enda de pysslar med verkligen? Med avseende på att det är samma gäng i övrigt som finns i faggorna. Ja, med avseende på hur det har varit där förr och hur, ja. Nej. Det är nog så att det är mer som ska exponeras helt enkelt i det här. Och vi får väl naturligtvis känna oss träffade av att det kommer handla om barnhandel och det kommer finnas en massa svensk inblandning i det här. Inte minst via Clinton. Nej, precis. Inte minst via Clinton. Så ja. Jaha, risk att energikrisen stjäl fokus från omställningen. Ja, jag vet inte exakt. För att börja med kan vi säga så här. Det finns ingen energikris. Den är helt konstruerad. Den är helt konstruerad, ja. Och det här med att vi exporterar mer än vad vi någonsin har gjort. Mer energi, alltså elektrisk energi. Elkraft. Ja, det är också helt fantastiskt. Och så har vi brist då i Skåne. Ja, när svensk media skriver att vi exporterar mer el än vad vi någonsin har gjort. I hela vår historia. Och samtidigt så har vi elbrist i södra Sverige. Ja. Ja, men nu blir det svårt att toppa dumheten alltså. Ja, men alltså, nu blir det börjar bli... Ja. Och, ja, Omni är ju nog bara tillskapat för just det här tillfället i historien. Va? Faktiskt. Det är för att folk ska lära sig lite kontextuell läsning och kunna dra lite mer egna slutsatser utifrån sina egna tankegångar och tankebanor. Att energipriserna hotat att stiga till ohållbara nivåer under vintern riskerar att hänga som ett mörkt moln över klimattoppmötet i Glasgow i november. Och då undrar ju vän av ordning, skulle det kunna vara en tanke som någon har planerat efter? Skulle det kunna vara. Det ser ut som en omständighet som har en bakomliggande tanke i alla fall. TT noterar att det är EUs så kallade gröna giv som hamnat i skottlinjen för vissa regeringars ilska över prisutvecklingen bland annat från Ungern. Det är där här Viktor Orbán finns då, som är någon för hackkyckling, men han är i och för sig, ja, som sagt, vi vet inte riktigt hur lång tid vi får se vad det blir. Men jag tänker här, nu hade vi inte för ett par artiklar, så hade Biden problem med klimat
paketet där. Jo, han hade det också, var så faktiskt. Också. Men den har gått liksom, det har gått lite i story där. Och nu delade inte jag den här med när Greta har getts ut i sjung- och dansbrist. Ja, nej, tack och lov. Nej, där håller man ska jag vara god. Snäll mot det folk. Det där är faktiskt lite komik. Alltså. Ja, det där är... Det gjorde, gjorde ingenting för att lyfta hennes förtroende hos människor i allmänhet. Hon såg glad ut i alla fall. Ja, men precis. Ja, alltså. Och, henne. Fint liksom. Tajmingen för prisstegringen är olycklig, konstaterar Filip Jonsson. Och det är väl det här med tur och otur, va? Det är väl otur. Och olycklig för vem? Ja, jag vet inte exakt. Sådär. Professor i energisystem vid Chalmers tekniska högskola till Nyhetsbyrån då. Klimatomställningen måste accelerera. Risken är att energikrisen stjäl fokus från det arbete, säger han då. Enligt Jonsson är grundproblemet bakom energikrisen att Europas omställning från fossilt till förnybart gått för långsamt då. Alltså, vad spelar det för roll? Du menar att de här dinosaurierna håller på att ta slut? Nej, men skämt åsido. Ja, nu hoppas han att krisen kanske kan fungera som en väckarklocka då för världens ledare. För det första finns det inte så mycket ledare i den här världen. Det är det första. Och de som faktiskt... Ja, de är ju redan vakna och de är ju emot det här jävla klimatgippot. Vi började med han då som sa att den ryska familjen är liksom kärnan i folkbildningen i Ryssland. Kittet. Det har ju inte vi precis, det kan jag säga att jag med gott samvete kan påstå att det vi alla har gemensamt som är, håller på med den här typen av verksamhet. Och det är ju det att vi har ju liksom inte familjen som kärnpunkt för folkbildningen. Så kan vi säga. Det är inte så att man har lärt sig allting hemma direkt, utan det är ju fragment, visst det kan vara mer eller mindre, men som stora helheten i alla fall, så det är ju precis tvärtom. Alla gnäller över dumfamiljen i att de inte begriper någonting. Va? Så är det ju, ja. Faktiskt. Ja, det är väl lite så är det ju. Jaha, det positiva kan vara att man verkligen inser att riktningen måste ändras, och det kan man ju säga, det är ju helt sant. Ja, absolut. Det är ju inte liksom, antingen får man väl så att säga, fortsätta med den här riktningen vi håller på nu och ljuga på och göra optiken ännu mer tydlig till folk vaknar, eller också kan ju faktiskt folk börja förstå nu då när Vladimir Putin säger sådana där saker och de går förlust med de här vindkraftverken och de här små kärnkraftverken börjar hoppa upp till höger och vänster och ett sånt producerar tillräckligt för att försörja alla hushåll i hela Norrland. Jag menar, då måste man faktiskt börja tänka till här. Vad är det handlar om här egentligen? Och vad beror det här på? Varför? Det är ju uppenbart hur man kan veckla ut det här och lösa det där. Och sen kan man ju säga att det är ännu jävligare egentligen då det här med att man under alla år från miljörörelsens sida inte har gjort mer vad man har gjort för att hålla liv i Östersjön. Mm. För om man ska börja snacka om det här med vad som är bra för kretsloppet överhuvudtaget, så är det ju liksom ett helt jävla hav där som man låter dö mer eller mindre. Alltså ett innanhav utan tillflöde. Vad kommer att hända? Ja, vad kan möjligen hända? Om det här är liksom cykliska processer, alltså återkommande. Mm. Ja. Och sen skiter man liksom i det här ersättningshastigheten då. Eller ersättningsflödena. Ja, men då är det ju som det är liksom. Det kan inte bli på något annat sätt. Nej. Orsak och verkan. Det kan bara bli skitdåligt helt enkelt. Ja. Och det där är någonting som jag vet att ni förstår. Här är en annan sak som vi också förstår. Det är Judge Jeanine Pirro. Och hon har en liten teori om vem som kör Vita huset där egentligen. Och det är som sagt, vi har sagt det i åratal alltså. Det Barack Obama har ju gjort både det ena och det andra faktiskt. Och frågan är egentligen vilken sida han spelar på i grund och botten i det här. För det är ju väldigt mycket det här med att utse Michael Flynn 2 gånger till exempel. Det är ju som alltså, sen blev en sån katastrof. liksom det. Ja, men det kan man väl nästan säga så här att det är ju inte, det är inte oskickligt beteende alltså. Det är ju fan med snudd på tjänstefel för en president att göra så, om det nu är så illa ställt.
Och det här är ju lite udda helt enkelt. Ja, vi får se. Och det får vi ju se vad eftermälet efter Barack Obama blir för någonting. Men det finns ju faktiskt ganska så stora utrymmen för olika tolkningar i den det delen. Gör faktiskt en det, sak i alla fall är helt säker, att han har ju sagt saker också som är till exempel det här med att han skulle kunna styra det här om man bara hade en... Ja, en liten mikrofon och den andra hade en hörsnäcka, så kunde han säga åt honom vad han skulle säga liksom. Och sitta och då sufflera den i bakgrunden. Som och det kan man ju säga är ju lite udda uttalanden. Och sån här överteatraliska skiten han hade då med Medvev och ja, när han var så upptagen då. Alltså, ja, han sa till Medvev att han skulle hälsa Vladimir. Att han skulle ha mer tid efter. Ja, ja, efter, ja just det, ja. Den, ja. Mm. Just det. Och ja, jo, nej, men han har gjort en del grejer som gör att man liksom fan, och det är, som sagt, den här planeringen bakom den här folkbildningskampanjen eller det här folkbildningsprojektet, det är ju som sagt klart mer vidlyftig än vad man först tänker sig. Det är nere på en väldigt, väldigt, väldigt detaljreglerad nivå i det här, alltså vilket spel som ska komma i vilken ordning i förhållande till vad och annat så här, och det där är lite bra att tänka på nu alltså. Det är bra att ha en uppfattning om att det mäts en hel del. Ja, ja, det kan man ju säga. Det, allting mäts. Mer än det ska ni också tänka på, att era kommentarer mäts också. Av de här, av de här kvantatorerna. Så är det också. Mm. Och den här datorn, eller de här datorerna, de har ju, gör ju sådana här preferenskartor. De mäter liksom utifrån metadata. De mäter allting alltså. På så vis. Och det blir ju vad det blir om man inte skärper sig och så. Mm. Faktiskt. Jaha, analyser. Ja, ilskan mot Miljöpartiet kan gynna partiet i valet. Det här var ju en lite sån här udda... Genialisk politisk strategi. Ja. Då ser vi fram emot här nu när alla politiska partier alltså ska göra väljarna arga, eftersom det tydligen gynnar dem. Ja, men alltså i affekt då tänker man som klarast liksom. Ja, absolut. Ja. Man är skräckslagen... Argast, rasande, då tänker jag, alltså, klart. Begreppen på en, en känsla då, sådär, eller? Mm. Ja. Jaha, det är, kanske är det därför partiets ganska långtgående välfärdspolitik nu beslutas nästan helt utan motstånd på kongressen. Det där låter ju lite demokratiskt också faktiskt, det får man ju säga. Och ja, man kan väl säga så här, vadå, snacka om välfärdspolitik utan att adressera vad pengar är för någonting och vilka effekter det för med sig på den ekonomiska ut. Alltså det alla här... politik överhuvudtaget, men då välfärdspolitik också framförallt. Ja, men alltså, välfärden är alltså inte det sista som offras för den ackumulerade räntekostnadsväxten. Det är inte det. Nej. Det är faktiskt det första som ryker. Så borde folk kunna tänka sig. Jaha, och då har vi mysbilden här då. Mer seriöst också skriver vi. Så har vi en bild på en bokhylla, men det är inte den här boken. Nej, det är inte det. Alltså. Men ja, hur som helst. Men vi sitter ju inte där heller på bilden. Nej, exakt. Nej, därför blev det tomt. Men det var inte bara där det var tomt, utan man gav en kvinnlig författare ett pris på 1 miljon euro. Jajamän, det var rejäl, mer än Nobelpriset. Ja, och det visar sig då att den här kvinnan som fick det här priset, hon var 3 män. Ja, tänk och där kan man verkligen se hur den här... Det går med sån här identitetspolitik och genus. Ja, men exakt alltså. Ja. Ja, en kvinnlig författare, men hon var 3 män. Ja, det ser, det ser man. Det ser man. Ja, ja. Det är ju lite... Eljest, ja, men det är ju helt logiskt alltså med all den här genus. Ja, måste man kunna ha så. Ja, så det, det är helt okej. Mm. Jag tycker egentligen att hon skulle ha haft 3 priser tack vare det. Ja, men det tycker jag också. Jaha, och i USA så har då ett antal människor i, ledande figurer i Arizona. Mm. Så har de skrivit lite brev, lite ampert brev, va? Ja, mycket och, trevligt. Och tycker väl att det här med valet i USA 2020. Det har varit lite eljest. Ja, och det är ju liksom ingen idé att ha några fler val egentligen om man inte har rätt ut vad det här egentligen var för någonting. Nej, de föreslår ju alltså full undersökning i alla 50 stater. Rätt då bara. Ja. Och
Och de föreslår ju även då att de ska köra, det finns ju stöd för det är tydligen i konstitutionen då, att de kan, varje delstat har en representant som röstar då, liksom. Ja, precis. Så. Men vi får se då, vad som händer. Ja, och vilka tidsramar vi pratar om i det här. Och ett annat alternativ är ju naturligtvis att man kör upp det här så att man har folket med sig ordentligt och sen vägrar naturligtvis den här strukturen ändå då. Mm. Och då kommer det här slutliga alternativet som vi inte tyckte skulle behöva komma då, eller tycker ska behöva komma då, att då blir det militär. Ja, en militär fråga i det här, och ja, det är ju vad som kommer att hända om inte politikerna tar sitt förnuft i fånga. Men då är det ju också så här som det står i det här brevet, och liksom Donald Trump har uttryckt saken också, men det här ska bli rättsliga påföljder alltså. Mm. Och då är det klart att det, om det ändå handlar om den typen av förseelse eller brottslighet då, som ger den typen av påföljder som överskrider penningböter med lite, i alla fall. Då kanske man, alltså entusiasmen för att ge, det, nej jag vet inte. Den kan ju dämpas. Ja, det kan ju vara så faktiskt. Ja. Men det var ju som så igår, det är lite sant nu tycker jag borta i USA, att nu är det alltså massa människor som springer runt och skanderar fuck you, eller ursäkta mig, go Joe Brandon var det. Ja, go Brandon, go. Go Brandon var det, ja. Det är samma sak. Ja, men de liksom ute i fotboll och sådär, så, men det är lugnt. Ja. Det är inget bråk. Mm. Det är inga våldsamheter. Men det har varit människor ute förr i landet och skrivit fuck den och den presidenten. Mm. Och det har alltid varit bråk och elände, men inte nu. Och de har aldrig varit så många som står och skanderar liksom. Och nej. Och ändå är det lugnt och fint på det sättet. Det är fan bra. I England så har man en minister som heter Priti Patel. Mm. Och hon öppnar för förbud mot anonymitet på nätet. Det var någonting som jag höll på med på tidigt 2000 och hävdade då på Aftonbladets bloggsidor och sånt här och i massa olika forum så där, att det är ju helt sinnessjukt att man liksom, de här anonymitetsivrarna alltså, de gör ju hela grejen med yttrandefrihet helt meningslös liksom. Så är det. Det är ju det som är så liksom. Men det har de nog inte tänkt på. Nej, precis. Och, men så är det. Så är det ju faktiskt. Ja. Och det är ju lite speciellt. 24-åriga Freja däremot har svårt att leva utan inkomsten. Inkomsten i fråga är alltså att Freja 24 har sålt sex på eskortsajter i 4 år. Och ja, vad ska man säga? Det handlar ju för det första om det svenska rättssystemet. Men det är ju lite sådär halvkonstigt det där att då... Ja. Det är lagligt att sälja men inte att köpa. Ja. Det är jättekonstigt. Det är ungefär som att det skulle, ja, det är lagligt att sälja knark men det är olagligt att köpa det. Ja. Det är, kom igen nu för fan. Ja. Det här är ju fan så hjärndött som man tror inte ens det är möjligt. Men det är det. Det är lag. Det har varit lag länge. Ja. Men precis. Helt jävla vansinnigt. Och sen har man väl det också då, tills hon får väl göra vad hon vill med sin kropp eller hennes kropp eller? Om ingen tvingar henne. Nej. Och hon vill göra det på någon anledning. Alltså det är inget att rekommendera. Sådär. Men om hon, vadå då? Ja, nej, det där är ju liksom bara helt otroligt. Ja. Lever inte i konsumtionssamhälle eller? Och för att få lite level på det här, lite nivå på det i alla fall. Ja, så, det där är ju bra. Ja. Alltså. Amazing to hear words. The shortest shortages will continue until everyone takes the vaccine. Liksom, då undrar man ju... Ta bara folk vaccinet så slutar alla, upphör alla brister på allting. Ja. Till och med hudbristningar kommer nog försvinna. Det var jävligt göteborgskt. Mm. När jag höll masken. Ja. Jag tycker det ryckte där vid näsvingen. Ja, jo, men det gör det alltid. Ja. Jaha, ja. Ja. Det är ju lite... Ja. Nej, det är som det är. Och vem här... var det, sa vi nog aldrig, men det var som sa det. Det var ju någon minister där i Bidens. Ja, det var det. Vad han nu var minister i. Ja. Men det kläckte han nu. Jaha. Och en fråga är ju då med de här bristerna då som man pratar om. Varför ligger det så mycket båtar på rädden utanför hamnarna för? Vad ligger de där för? Det beror på att pollarna som lägger trossarna runt har fått covid.
Det där fattar jag inte ens. Nej, men det är ju så. Jaha. Ja. Och då kan du liksom inte komma dit. Ja, det är liksom förtöjningsförbud så. Om du slänger landen tross på en covid-smittad pollare, ja, men då kommer på coviden de har rusat upp för trossen. Då går den upp för trossen. Ja, det finns inga råttskydd i världen. Då får man ha råttskydd i sig. Inte mot covid. Coviden stod ett räparen. Ja. Nej, men det är bara att konstatera här nu att all den här bristen, alla stopp och alla störningar i leveranskedjor och sånt. Det är konstruerat. Det är gjort med flit. Faktiskt. Och djupa staten. Det är inte säkert att alltså det är djupa staten som har konstruerat. Nej, det ska man ha klart för sig. Även om det kan ha varit det. Men det var från början. Det är precis som med covidiotin så att säga. Man lät den spela ut sig. Man spelade med. Man tog över och kapade den och riktade om den. Så är det. Så. Ja. Med, det här var absolut djupa statens problem liksom, med de här leveransgrejer och covid skulle få skulden för det ekonomiska haveriet. Det var inte räntekostnader. Nej, utan, den skulle inte få. Nej, precis. Utan det skulle vara en covid och sen blir det störningar i leveranskedjor och här i hov. Och det har vi nu som och då sagt, kan vi ju säga, är det här riggat eller inte? Finns det en planering bakom det här för att möta den djupa staten eller så att säga, motarbeta den djupa staten? Ja, det är finns det som är frågan. Finns det en sån eller finns det inte en sån? Ser vi några tecken på att det kan göra det? Det är väl det. Ja, det kan man säga. Eller ser vi inga tecken på det? Eller ska vi kvant? Utvecklingen går, alltså det går bara bättre för den djupa staten. Ja, ungefär så. Hela tiden. Ja. Och det ska man väl ha klart för sig först som sist nu också. Och det menar jag verkligen när jag säger det alltså. Alla jävla defaitister som håller på nu, alltså tänk på att ni som känner att ni är dragna åt det hållet. Alltså tänk på att ni är också mätta nu. Mm. Helt säkert. Oh ja. Ni är kvantifierade, helt så. Helt säkert. Så är det. Defaitism är ett annat verktyg i den djupa statens verktygslåda. Inte det minst effektiva. Och tro inte att de här kvantumdatorerna missar den detaljen. Mm. Det är säkert som amen i kyrkan att det noteras. Mm. Faktiskt. Jaha, och sen ska vi till sjöss igen då. Det var väldigt vad sköjt det var, tror jag. Det är bra. Ja, kungens kritiska fråga om det här försenade forskningsfartyget som universitetet i Göteborg då har. Sex år försenat, 80 miljoner dyrare. Ja, precis. Det var en liten alltså. Ja, det var över 50% kostnad. Ja, men precis. Ja. Och det där är ju lite en speciell liten film också där med den här ishinken där då. Mm. Som de döper med. Liksom. Ja. Jag har aldrig sett någon döpa en båt med is förut så. Alltså. Nej, det där var en jävla champagneflaska som svänger på och så puff. Ja. Men det var lite konstigt alltså. Jag vet inte vad det och på tal om is där då. Mm. Hon måste ju åtminstone kunna ta sig upp till Umeå är det minst om man kan tänka sig. Kan man tycka. Is- och forskningsfartyg, ja. Ja, och man får ju ganska så de här iskärnorna som man borrar fram då för att mäta olika klimatsituationer då genom historien då. Det är ju liksom en bra grej, men då måste man ju kunna ta sig dit också, kanske man ska borra efter dem. Underlätta. Ja. Mm. Svårt att borra på ett ställe. Är hon isgående? Det vet inte jag. Eller också som man får väl åka söderut och forska på något. Ja, får de väl forska ner i Bahamas i så fall, ja. Ja, kanske det. Har de ingen isklass så ja, men då får du bli sydligare nej där. Ja. Dyrt var det i alla fall som sagt. Var precis. De, och vem förhandlar bort det här tyckte då kungen? Ja, gjorde han. Och det där var ju världspremiär. Det måste det ha varit. Okay. Att kungen frågar något sånt. Ja, det var första gången faktiskt. Ja, det måste det vara. Och det känns ju lite grann som att, vadå, insinuerar karen liksom att det är någon som håller, att det pågår schackrande eller det närmast spel och dobbel med allmännas pengar. Ja, man kan undra lite vad han siktar med. Det luktar liksom med goa gubbars andra lång väg här helt enkelt. Gör det? Ja. Gör det. Men det skulle inte kunna vara så. Nej. Inte i Göteborg, inte. Nej. Nej. Ja, men då så. Många bra grabbar. Ja, det är bara Göteborgsanda rätt då. Jaha. Du, det här med Kina nu alltså. Och, ja, vad ska man säga? Kina vill inte
kommentera Financial Times uppgifter om att landet testar en hypersonisk robot. Nu är vi i och för sig förnekar det nu, men det spelar ingen roll. Ja, men landet insisterar på att man bara är intresserad av att öka sin försvarsförmåga. Då ska man säga att sin militära förmåga är en sak, sin försvarsförmåga är någonting annat, sin offensiva förmåga är något tredje och så vidare. Och det här utvecklar Peking och säger så här: vi har inte någon global strategi för militära operationer likt USA, och vi är inte intresserade av kapplöpning i andra länder, säger Liu Pengyu, vilket låter liksom lite konstigt. Liu Peng liksom. Jag vet Pengyu. Inte. Ja, Pingu kanske. Pingu. Ja. Det är kinesiskt. Du vet den där lilla... Ja. Pingu pingvin. Jag tänkte, du måste ju du känna till. Jag känner till det. Du är en av någon pingvinisk böjelse genom tiderna. Så. Ja, visst. Jag tänkte jag skulle börja klä mig i frack hela tiden. Precis, ja. En talesperson för Pentagon säger till tidningen att Kinas militära upprustning är ett hot mot den globala stabiliteten. Och... ja, det kan man ju säga faktiskt. Ja, det är ju ingen snack. Alltså, den här globala ordningen som nu råder, den ska man ju så att säga uppmuntra destabiliseringen av. Det måste man göra. Och, ja, det tycker jag. Så mycket man kan. Ja, va? Och ja, det är viktigt helt enkelt. Faktiskt. Och det är inte det enda de säger nu för tiden. Alltså, det kommer vi fram till också. Det verkar liksom som man håller på med någon form av allmänt klarläggande av vad man egentligen står för och tänker i de här sammanhangen. Jag har faktiskt lite den uppfattningen också. Ja, men precis. Det är liksom exponeringstid det här nu, klargörande. Vi tar lite kring orter där, höll jag på att säga. Kringliggande regioner då? Eller vi kan ta det folkrikaste muslimska landet i hela världen. Vilket kan det vara? Ja, för mitt vidkommande så kanske inte någon stor del att sitta här och gissa eftersom jag ser, men ja. Ja, så det kan vi skita i, men det kan vi gissa ens, för så får ni 5 sekunder att gissa klart när ni gissar klart. Ja. Och det var rätt, det är Indonesien. Ja, men precis alltså. Och där har Ericsson funnits sedan 1907 alltså. Det är ju fantastiskt. Det är inte det enda rekordet på den fronten. Nej, utan de har faktiskt det finns länder de har varit tidigare. Men de har ett imponerande rekord faktiskt i Indonesien. De stolserar alltså med, efter de här militärkupper och grejer, så stolserar de med en gammal general där som faktiskt utnämndes till förra århundradets mest korrumperade politiker. Det är ju liksom anmärkningsvärt. Ja, det är det. Och det här har pågått. Det är hård konkurrens. Som man säger så. Ja visst. Men han satt ju 30 år. Det mest komiska av allting med de här korrumperade gubbarna så där, det är att de alltid har samma telefonbolag allihop. Ja. Och det här Suharto hette han väl då för mig, va? Ja just. Ja. Och han satt alltså i 30 år. Och under dessa 30 år så kommer han aldrig få vad det var som hade telefonbolag. Men det är alltid så här likt. Överallt. Och nu visar det sig då dessutom så här att brittiska spioner spelar en roll i det här massmordet av kommunistiska partiet i Indonesien då på 60-talet. Och man då uppmuntrar då lokalbefolkning och armégeneraler och sådana här och liksom skära ut kommunistiska cancern, sa man då. Så där. Och det här nyligen avklassificerade dokument visar det här då. Och det här var främst under... Det är mitten på 60-talet. Ja, 65, 66. Och då tar de alltså livet av, de vet inte riktigt, men mellan 500 000 och 3 miljoner människor. Mm. Och då säger engelsmännen liksom att men vi säger ingenting om detta, utan vi håller med dem och så. Och sen sjöng de ju harmoni då ihop med generalerna som tog makten naturligtvis. Och det har även visat sig då senare, och nu här nu, att CIA kände ju också till detta faktum. De enda som inte kände till det här, det var de som hade hand om telekominfrastrukturen. De visste ingenting. De visste inte ens vilket land de var i. Nej, de visste ingenting överhuvudtaget faktiskt. De bara satt och var typ svenska så. Visste ingenting. Och det var svenska gaster. Ja, de var helt neutrala, påverkat det något. Nej, precis. Jaha, kejsarens korridor, ja. Som sagt, Hitlers sista territoriella anspråk och någon kontroll över industriell kapacitet. Det hade inte han några... Nej. Ambitioner om. Och det är i de här böckerna som finns på den här Profit of Life-sidan då, så finns det till exempel om någonting som heter Skoda Werke Drexler. Och det här var någonting som man förvärvade på ett
rätt så, jag ska säga, komiskt sätt. Alltså. Ja, och, men, alltså, men det var tredje gången gilt. Tredje gången gilt. Ja, det. Mm. Och det hade att göra med när, ja, det hade att göra med Hitler också. Så här. Ja, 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 och det här gjordes av en gubbe som heter Termeer, eller Fritz Termeer heter man. Och det här kan man läsa på om hur han då, så att säga, besöker då Skodaverket Drexler då 1926 redan då. Mm. Och erbjuder sig köpa där och de vill inte sälja, nej, precis. Och sen så åker han dit en gång till då där i början på 30-talet någonstans. Och anmäler intresse. Fortfarande innan 39 om det sägs så. Ja, visst alltså. Och ja, nej, de vill inte. Men de är ju, skriver under då liksom, att de är inte intresserade, vill ha papper och skriftligt och sådär. Allting sådär dokumenteras också, det är väldigt praktiskt och bra sådär. Ja. Och sen så, ja, där mot 39 ungefär, så då börjar Hitler skramla ordentligt med vapnen och börjar stöveltrampa där bortåt deras håll liksom. Och, ja, då hör de av sig då och säger, ja, nu vill vi sälja så här. Men då säger de, nej, tyvärr, alltså, jag har ingen lust längre så där. Men om det blir väldigt billigt kanske så fungerar. Ja, då kan jag offra mig typ. Ja, men precis, liksom, alltså, då kan man ju säga så här. För vara hygglig. Då hade man ju själva legenden eller background storyn som gjorde att någon återvinning på det där, det kunde det inte bli tal om ens. Nej, alltså. Nej. Inte. Och som sagt, det fanns ingen planering alls det i det här. Det är samma, det är när Hitler väl lägger vantarna på Tjeckoslovakien. Du kan inte tro det här, men då har han sån tur att det finns massa vapen där. Ja, men nu, eller hur? Ja, det var ju konstigt. Ja. Och för Skodaverket Drexler tillverkar ju inte kanoner och sånt också. Nej, det var inte bara nästan ingen alls. Det var inte bilskoda bara där. Det var inte bara det. Nej, precis. Ja. Ja, det var ju konstigt. Ja, det är ett sätt att göra det liksom. Det senaste sättet man kan göra det på, det såg vi i Afghanistan här nu då liksom. Så det finns många sätt man kan liksom komma över vapen. Ja, ja, men precis. Ja, ja. Men det, men det vet inte fan, men, alltså, om det där, alltså, där glömtricket. Om det, ja, nej, det, jag tror inte det hade gått då. Alltså. Det, nej, inte då. Nej. Det här är ju ändå, man ska säga, med dagens mått. Men om vi ska jämföra att de tappar containervis med vapen över ISIS hela tiden då. Och cash också, för säkerhets skull, några gånger också. Några pallar. Ja, ja, sådär. Ja, det kan man ju säga. Så det hade ju inte gått hem då. Nej. Han hade ju ingen trott på att det bara blev så. Nej, det var andra tider då. De var ju mer misstänksamma då. De var inte lika... Jag tror faktiskt. Ja, det tror jag också faktiskt. Jag tror faktiskt. Du, ja... En donna som heter Molly Hemingway där. Och 2020-valet var... Ja, det var det mest osannolika. Ja, ja, det var olikt något, någonting, ja, annat. Så exakt och så. Och det får man hålla med. Och ja, hon har skrivit en bok om det här. Ja, Rigged. Och, ja, precis. Och den var ju klar redan tidigt. Den var ju klar på en gång. Efter valet där. Ja. Med alla slutsatser om vad det var för någonting också. Det var ju väldigt duktigt gjort alltså. Ja, ja, men så jävla duktig skribent helt enkelt. Ja, men hur? Alltså. Snabb slutsatsförmåga. Ja, och vilken jävla research. Schysst överblick. Vilken jävla research. Ja, men, ja, men så alltså, precis. Och ja, men vi har misstänkt då i alla fall att det har med någonting med att hon tar avstamp i de här exekutiva ordrarna från då 2018 till exempel. Va? Skulle det kunna vara så? Ja, men jag som han det. Av en slump skrev innan det var val. Ja, ja, men precis. Ja. Och de som så här skulle reglera vad som skulle ske i eftermälet till ett uppdagat valfusk, så att säga. Det är lite grann som en vägkarta över hur det blev helt enkelt. Men, ja, men så, på någon anledning. Mm. Mm. Men det var inte planerat. Nej, hon hade bara tur. Ja, och... Ja, det hade Donald Trump också. Ja, ja. Ja, precis. Ja. Och, jaha. Nu är det ju så att John Bolton har då, ja, säger att Ryssland gör ett misstag då när de går med Kina ja. Istället för att hålla med Ryssland. Men nu ska man också tänka på så här, när det gäller John Bolton, va, så är han lite för hök helt enkelt. Ja. Han är lite för hökök. Mm. Så det är inte ett dugg trovärdigt. Han är, det, nej, nej. Det, alltså fattar man inte alltså, det där med... inte ens den med stånd. Nej. Och det kollegieblocksutspelet alltså. Det går bara inte att glömma. Det är bara, nej, alltså, nej. Det är en modern klassiker. Ja. Är det faktiskt. Det där kommer vi aldrig få se igen, något liknande. Nej, han är festlig typ. Ja, absolut. Så där. Han spelar sin roll jävlar mig alltså. Mm. Jaha, och ja, USA
håller på att trakassera och bekrigar otursdrabbade Libanon. Och det här har varit ett sådär orosställe som vi talade om tidigare. Ja, för väst då under lång tid. Mm. Och jag vet inte precis, det säger jag ju oftast innan jag ska börja babbla, jag tar liksom start med det här. Jag vet inte vad jag ska säga. Och sen drar jag och lite ner på så kommer det. Och helt plötsligt nu kommer du på det. Ja, precis. Ja, så kan man ju trycka också. Och ja, den här växande krisen i Beirut som ja, det gör ju då att folk börjar bli liksom lite oroliga för att det kommer bli ett nytt inbördeskrig, och det här är inte Hezbollahs fel eller Irans fel, utan det är västliga makterna och Israel som vill hålla landet svagt och delat. Och ja, Libanon är ett land i kris och ekonomin är på kanten, hör på sig, stupet där. Och ja, de har ju strömproblem och hej vad det går. Och ja, vad ska man säga, som vi sa tidigare, det här kommer att ta den väg det ska ta. Och, men man kan ju säga liksom att den här artikeln beskriver faktiskt hur det alltid har varit. Ja, men precis. Och begripa detta. Och där kan man ju... Det har alltid varit västmakterna som vill hålla det... konflikter. Man kan tänka sig så här att till exempel kronprinsessan skulle kanske ha gett fan i åkt ner och träffat Hariri efter han hade blivit utsläppt av Mohammed bin Salman efter lite vistelser på Ritz-Carlton eller sådär motsvarande. Och men då kan man säga så här, alltså vetskapen om att man kommer förlora då från den djupa statens sida, måste ju sitta rätt djupt alltså. Det där kan ju knappast ens ha varit något frivilligt skit de åkte på. Nej, alltså de var ju inte sist att ha tillgång till en kvantumdator. Och någon gång så börjar den här kvantumdatorn och visar samma utfall hela tiden. Ja. Någon gång gjorde den det. Faktiskt. Och därifrån måste de ju naturligtvis ha dratt sina slutsatser och agerat. Ja. Så är det. Och har de då grundinställningen att det är business i business? Ja. Och vad gjorde de då, tror du? Kanske ingick de ett litet avtal kanske. Kanske prata med någon. Ja, det kan vara så. Det kan vara så, absolut faktiskt. Ja. Vi får se. Mm-hmm. Ja. En ny lag som ligger framför Rysslands parlament nu skulle enligt uppgift kunna göra det möjligt för regeringen att reglera och sätta restriktioner på algoritmer som... Ja, på innehåll då för då konton på Facebook och Twitter och YouTube och sådär. Mm. Instagram. Och ja, vad ska man säga om det? Det verkar väl kunna bli en trevlig... Det verkar okej. I så fall. Jag skulle inte ha någon större kymmer med det. Nej. Faktiskt. Och ett öppet internet skulle inte vara fel. Hade jag kunnat leva med. Där man inte får vara anonym. Mm. Mm. Absolut. Och ja, man har ju som sagt straffansvar för vad man ställer till med på sitt konto, så det är inte mer med det. Tycker. Ja, det verkar ju faktiskt rätt praktiskt. Och vettigt helt enkelt. Ja. Det. Jaha, varför blev det så plötsligt tyst om Estonia, undrar Birger Schlaug. Och det handlar om det svenska rättssystemet, det är en sak i det här. Och det svenska regeringen har ju beslut om att ändra svensk lagstiftning och införa termer utlandsspioneri. Den som avslöjar något som kan störa Sveriges internationella samarbete, som kan skada Sveriges förhållande till någon annan stat eller en mellanfolklig organisation, riskerar upp till 8 års fängelse. Mellanfolklig är ett begrepp som... är lite sådär eljest skulle jag vilja påstå, men skit i det. Det är en lag som lägger locket på mycket i alla fall, och krigsbrott till exempel, och till och med på harmlös smuggling utförd på annans begäran med svenskt understöd, skulle man väl kunna säga om de här Ericsson-bilarna som har haft militär telekommunikationsutrustning ombord då, eller de bilarna som inte var militäriska. Nej, precis. Alltså, det visste ju Johan Hirschfeldt ganska bra. Jag tänkte på det igår faktiskt när artikeln kom där. Men jag såg att jag var inte ensam. Det är en som skriver det. Liknande Valle. Ja, precis. Tyckte det, jag också det, faktiskt. Precis. Man kan inte rå för hur man ser ut. Nej, det kan man inte göra. Men han har ju gjort en brokig karriär, va? Jag har förstått detta här, ja. Har jag förstått att han har. Det är alltså men då har han i alla fall enligt uppgift då
så har han varit lite negativt inställd till banker tidigare. Ja, men det var jag förstod också. Mm. Tyckte de... Ja. Ja, men så. Så. Mm. Jaha, och ett tredje... Så här, en tredjedel av den här teamet eller gruppen som utsätts av WHO för att undersöka, ja, så att säga, var det här covid kommer ifrån har då är jäviga i det här fallet. Mm. Och det är ju... Lite ja, men hur ska det annars kunna vara oberoende? Ja, men så. Ja. Ja, men om det ska vara svenskt oberoende så måste det... Ja. Oberoende utan jäv, vad fan är det? Finns det? Nej, jag vet inte. Ja, i alla fall. Jaha, och... vad ska vi säga? Flygvapnet ska börja öva lite här nu. Mm. Och, det är en veckans tid. På båda sidor om Sverige. Ja. Dessutom. Det är ju lite udda. Och Gotland. Ja. Ja, det gör de inte varje vecka. Och då kan man säga, när det för sig kommer en massa trafik så är det ingen som märker om någon trafik är lite extra utöver den. Så kan man nej, säga. Men så måste det ju finnas ett motståndarlag också som ska spela FI, leder FI och såna här grejer. Och då vet man inte vad man kan göra med en övningen och sådär. Nej. Nej. Men ja, som sagt, det är 12 till den eller 21 till den 27 klockan 12 till 24 oktober klockan 21, ja, så det. Ja, precis. Sverige är värt att försvara. Vi behöver ett starkt militärt försvar. Vi kan inte ta vår demokrati, fred och frihet för givet. Ja, som sagt, det är ju lite formulerat. Nej, det kan vi inte, för vi har aldrig haft det. Nej, det är ju så också då, kan man ju säga. Jaha, här är konstigt också som kommer nu. Lagändringar föreslås i utredning om nytt dricksvattendirektiv. Skulle man kunna misstänka att det beror på att, ja, som man säger, framtidssäkra dricksvattenkvaliteten. Det är alltså, det finns någon form av ifrågasättande av den här kvaliteten på vattnet då alltså. Och den här nivån måste säkerställas. Ja, alltså man ska nog inte, om vi tittar på livsmedelsindustrin och det här sista, de hittar ett kosttillskott och allting. Ja, de verkar ju inte ha missat så där jävla många grejer. Att då tro att de har missat vattnet. Nej, men det ska man nog inte tro. Det verkar vara många som ändå tror det. Ja, men det ska man nog inte kanske göra. Det är kanske en förklaring med ingen ursäkt. Ja, visst, fan, för det är något. Man ska nog faktiskt ändra uppfattning i så fall. De har nog faktiskt kastat ett öga på vattnet och vattenförsörjningen också. Jaha. Det tror vi. Jaha. Och vi kör samma igen, det här med lagstiftningen som man har ändrats med utlandsspioneri. Och det har vi sett på en bild på Il Donaldo Trumpo. Il Donaldo. Med sån här riktigt tangorabatt, va? Mm. Så. Och ja, we're just getting started with this movie, buckle up, UPO, Buttercupos. Och så är det väl troligtvis, ja. Nu är vi framme här vid lite crescendo och grejer, jag vill påstå, alltså. Ja. Det blir fart på grejerna nu. Det blir det, ja. Faktiskt. Och robotförsöksplats Norrland fick vi för oss att vi skulle ta upp igår. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju Vidsel. Och omfattningen av den där testverksamheten var inte helt känd för undertecknad heller faktiskt. Jag har aldrig, men jag vet att man skjutit i salvpjäs där, den här Gustav då, för en massa år sedan. Men det där är ju liksom en rätt omfattande verksamhet. Det ser man vid första anblicken på Wikipedia. Ja. Det är faktiskt den största testplatsen i Europa. Platsen i Europa. För sånt där pang-pang är det. Och ett motto hade de också. Va? Ett motto hade de också. Ja, att undersöka är nödvändigt. Ja. Så var det också. Så. Ja. Men, alltså, vad fan ska man säga? Det finns inte många neutrala länder i den här världen. Men ett av dem har alltså världens största testplats för robotar och allmänt militär pang-pang. Man kan säga vidare också att det är vem som helst kan bli kund hos dem. Ja. Mer eller mindre så. Ja. Vad det verkar. Lottas restaurang eller då? Ja, men de var nog med där och kanske skötte kantinan eller någonting, så misstänkte jag. Men
Eller han kanske testar skottsjäl säkert aldrig. Ja, kastrullen. Ja, vad fan vet jag. Ingen aning. Men det är anmärkningsvärt att det här neutrala, lilla, humanistiska, fredligt älskande, demokratiska landet ska ha en sån. Ja. 15 mil väster om Umeå. Luleå, ursäkta mig. Ja. Luleå var det. Ja. Det är helt... Ja, Ronald McDonalds död. Och det här är ju en... en djupa staten-gubbe, en pedofildåre och så vidare och så vidare och så vidare. Ja. Och det är ju en viss symbolik i det här då. Ja, döden. The death of Ronald McDonald. Ja. Och det är väl hög tid för det, va? Ja, definitivt. Oh, ja. Hela jävla snabbmålsindustrin. Ja, visst. Tåget. Perfekt. Att det har lyckats etableras. Tåget. Det... Ja, du är... Putsar man skeppsklockan på civila båtar förresten? Ja, inte lika ofta som på militära, misstänker jag. Nej, det putsar man inte alls. Alltså? Nej. Nej, för fan, vad dum. Nej. Oj, ser det imorgon idag. Nej, fan, det blir otur. Ja, men så uppspelt om den skeppsklockan. Ja, så han höll på att slå omkull datorn som fortfarande spelar in i alla fall. Det var ju bra det då. Så slapp vi ta om det här. Ja, det var käckt. Vi har inte tid med det idag heller. Faktiskt, göra om det. Vi måste sätta dubb på däcken om vi ska till Umeå. Jaha, men nu var en annan skeppsklocka på gång här. Dykarnas unika bilder från nyfunna vraket. Målet var att identifiera vraket, och själva storyn kring det här, den kommer ju naturligtvis komma. Och förmodligen skulle man nästan kunna gissa att det är förberett liksom, det här är inte riktigt så att säga den ordningen på utvecklingsförloppet i den här så att säga frågan nu som redovisas, utan det kanske har faktiskt redan upptäckts lite tidigare och tittat, och det kan nu, så att säga, nu kommer man inte dukat bord då bara. Det kan så. Det kan vara så, ja. Det ska man inte utsluta. Nej, verkligen inte, tror jag inte man ska göra det. Nej. Och vad kan det här innehålla då för något? Det beror ju på när det sjönk förstås då. Det måste man ju klargöra, för det gör ju liksom... Ja, det är ju sent 1800-tal här, så här. Sjönk det då? Så tror jag nog då. Eller sjönk det kanske på... Hon var byggd då. Ja, hon var byggd då, tror jag. Ja. Ja, nej, de sjönk. Det får man ju naturligtvis... Då måste man ju titta på omvärldsutvecklingen. Vad skedde samtidigt då som kan ha bäring på den här båten och vad den nu har fraktat för någonting hit eller dit. Och det är ju liksom lite grann det här att... Om hon har gått på grund då blir det ju så att säga lite... Då beter hon sig lite udda, skulle man kunna säga, alltså. I det här läget. Det kan man i alla fall... Alltså, kör du på grund, det första du gör är ju inspektera då skadorna. Det första du gör är inte lägger i backen och backar loss i alla fall. För har du ingen stäv kvar så sjunker du. Ja. Då står du hellre kvar på grundet. Det är lite, brukar vara så. Ja, visst, det brukar vara så, alltså. Fick man lära sig på skeppstekniska skolan hos Sven Borman? Man behöver inte ens lära sig det. Man behöver fan bara tänka lite grann igen. Ja, men det här var ju flottan. Alltså, ja, då måste man lära sig. Ja, och i Sverige dessutom. Ja, precis. Fine, ja, visst, precis. Jag köper det, alltså. SD-skol, vet du. Ja. Men, ja. Vi får se, som sagt. Men det är ju kring sekelskiftet i alla fall då. Ja, jag tror det var 15 eller någonstans som sjönk sådär kanske. Ja, kan det sånt där, jag vet inte. Men, men är det så är det ju intressant då. Då händer det saker borta i Ryssland. Men ja, precis alltså. Och ja, jag vet inte. Och vad skulle han backa därifrån för liksom? Igen, som sagt, det är inte den första reaktionen faktiskt om du kör på något och backar ut. Du måste kolla först. Mm. Och uppenbarligen så hade den ju så stort hål så de inte borde ha backat. Det verkar ju faktiskt så. Ja. Det var liksom, någon gjorde en rätt så saftig missbedömning. Ja, men där, så va. Och om så att säga syftet var att de skulle komma undan. Eller, det kan ju också vara så att de hade något i lasten som gjorde att det där är nog fan så bra om vi står här och folk kommer hit och tittar. Ja, men det var en sån grej som jag tänkte första sekunden jag såg den. Där att, var ju dumt gjort av honom. Så alltså, lite kanske lite väl dumt. Ja. Så här efter. Nej, alltså, som sagt, det där är intressant. Vi får väl se, som sagt. Det är inte det enda jävla vraket som höll på att säga, men det var ingen vrak det andra, men det kommer ju en ny idé här. Man har då det finns ju ett liksom lite teknisk bevisning som börjar dyka upp i samband med den här U-137, va? Ja, den gamla klassiken. Den verkar ha kört framåt på grundet när han skulle loss.
Det han var ju lite klumpigt. Han kanske hade fel på maskintelegrafen. Det kan vara så. Eller så tänkte han liksom att köra över det helt enkelt. Bara, ja, men precis bara, alltså. Vem vet. Nej, men det kan det ju vara. Jag har inte så stor erfarenhet av ubåtskaptenen. Han kanske tänker en annan. Ja, men jag vet inte. Jag är inte säker. Men maskintelegraferna där, alltså. Det är nog... Det kanske inte är bara framåt och bakåt och mitt stopp i maskinen. Jag har aldrig varit om ombord på en ubåt, så jag vet inte. Det kanske har någon sån där joysticks-typ. Ja, men i alla fall. Det verkar ju vara lite... Hur som helst så har ju detta vråk utanför Holmsund fått väldigt mycket medial uppmärksamhet. Ja, det måste ju vara något fint alltså. Mm. Så. Och det är inte bara fiskbajs. Nej. Och för att komma till Norrland i diskussionen här, så är det ju bedrövligt att se det här med vattendragen och älvarna. Mm. Det är ju fan tragiskt, så man blir förtvivlad alltså. Mm. Helt otroligt. Ja. Och då är vi tillbaka på den här kraftförsörjningsfrågan igen i det här. Det är där det börjar. Då är vi där igen alltså. Och det här med att reglera älvarna. Mm. Och det innebär ju att Östersjön dör på sikt. Ja. Eftersom det finns inget tillflöde av näringsämnen som innanhavet behöver. Mm. Det är strypt. Mm. Och det där måste vi göra någonting åt. Annars så kommer vi ha ett jättemiljöproblem i den mån vi inte redan har det. Jo, vi är redan så, men det kommer inte bli bättre. Om inte... Och det är mycket som måste ändras nu. Och det kommer att ske. Men det gäller alltså det att alla hjälps åt och se till att få med oss folk på det här folkbildningsprojektet. Och man får ta och lyfta dem på var det nu är någonstans. Miljöpartister kan med fördel adresseras med antingen monetärmekanik, eftersom det är ekonomi som det handlar om så mycket, även för Miljöpartiet numera, och framförallt då avregleringen av älvar. Varför har de inte sagt något om det heller då? De har skitit både i pengarna och Östersjön. Men vad lika en liten grej liksom. Men att ta ansvar för Kinas utsläpp, det är de jävligt pigga på. Och skrika om propellrar på landbacken, det är de också jävligt pigga på. Ja. Å andra sidan, det är ju därför de finns, eller har funnits. Det har varit hela grejen med det där med politiska partier. Att de ska stå och tjata och gapa om sånt som... Ja, det är ju absolut. Det där är ju... Så det får man så ta. Jaha, och CIA tillkännagav offentligt bildandet av en ny specialenhet för att spionera på Kina förra veckan, där agenturdirektören William Burns kallade asiatiska ekonomiska kraftverket i Kina det största geopolitiska hotet mot USA under det här århundradet då. Den kinesiska krigsmaktens dagstidning har uppmanat till ett folkkrig mot utökade CIA-operationer i världens mest befolkade land då. Det Hongkong-baserade, hur många var det? 1,3 miljoner var det, så fick jag höra om det. Det Hongkong-baserade South China Morning Post rapporterar kommentarerna från ett inlägg som ett konto på sociala medier som drivs av People's Liberation Army, alltså PLA, som svar på inrättande av en ny anti-Beijing-enhet på CIA då. Och den amerikanska underrättelsetjänsten, som så uppenbart rekryterar specialagenter, alltså kineser, måste ha mer olyckliga och outhärdliga metoder bakom sig, stod det i inlägget på Weibo. Men den varnade också så här, alltså: ingen listig räv kan slå en bra jägare. För att upprätthålla nationell säkerhet behöver vi bara lita på folket och, lita på folket. Mm. Och enligt kontot behövs ett folkkrig för att motverka den amerikanska utländska spionagebyrån. Och sen kommer det och så inom citationstecken, göra det omöjligt för spioner att verka och gömma sig. Det är väl samma sak som verka utan att synas. Det är absolut. Och sen en annan, den här artikeln läses kanske lite med lite fördel också i ljuset av... Det är bara några dagar sedan CIA gick ut och sa att det var ju problem med deras spioner och grejer. Ja, men precis. Precis. Ja, så när de värvar kanske det är någon som säljer istället. Skulle. Ja, de kanske har kommit på det alltså. Jävlar, nu när du säger det alltså. Mm. Mm. Jaha, vi måste rusta upp våra kärnvapen till dess att befolkningen förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Tänk om det är så här nu alltså. Om det är så
att ja, de här kärnkraftverken då, de här små, och det är liksom inte så mycket strålning och så farligt som ja, då är det ju så. Då är det ju så. Ja. Mm. Och ja, men tänk om det största problemet för den djupa staten vad det gäller energi alltid har varit att begränsa energi. Ja. Så de kan ta betalt för det och kontrollera det. Mm. Skulle det kunna ha varit det största problemet egentligen? Ja, men det skulle kunna ha varit det största problemet. Det börjar fan se ut så. Faktiskt. Det börjar faktiskt ut så. Mm. Ja, helt klart. Ja, faktiskt. Mm. Men, ja, som sagt, vi måste rusta upp. Mm. Ja, fiskbajs. En oväntad klimatnytta. Och i DN då. Och ja, det här är ju så nu att... Det var en öppen artikel också. Ja, det här går i takt. Ja. Det går i takt. Faktiskt. Jaha, rädda barnen, ja. Ja. Vem har skrämt dem då? Ja, det kan man fråga sig. Från 2018 till 2020 har barn under 10 år placerats på HVB-hem utan vårdnadshavare vid 270 tillfällen, det visar en enkät som TT gjort bland 230 kommuner. Och i vissa fall handlar det om några dagar, i andra omplacering på 3 månader och vid något tillfälle då en lång tid som 2 år. Va? Och jag visste inte och jag trodde inte att det förekom i någon utsträckning då, säger en donna från Röda Korset. Och det ska jag väl erkänna med en gång, att just den meningen, när folk säger så, det är då jag får lust att skalla då. Fast när jag vet att det är dåligt och jag inte ska göra det. Men det är just den, jag visste inte, jag trodde inte. Nej. Äh? Nej, men då så. Mm. Det är möjligtvis en förklaring, men det är ingen ursäkt. Ja. Och grejen är också som säger att ingen kan veta allt. Det är helt okej att inte veta någonting, för ingen kan veta allt. Så är det. Men hur länge har du jobbat här? Vill du inte veta? Hur fan lyckas du missa det? Ja, nej. Har du bara jobbat här i 5 dagar så fine, det köper jag. Ja. Men liksom... Mm. Ja. I Göteborg, där är det som det är. Ja, jag passar den artikeln. Inga bensin- och dieselbilar i nytt område. Och här får man sitta och skämmas för att den låter som en gör. Ja. Det är... Ja, vi hade istället far i Stockholm sådär. Så ja, jo, ni har så ni klarar gjorde ju cykelbanor överallt. Ja, ni har så ni klarar det också. Amerikanska TV-blogg blöder tittar efter Trump så tidigt som från början. Ja, nu börjar vi komma runt här. Så är det. Ser ut så liksom. Jaha, också dieselpriserna. Man måste ju toppa det här då. Ja, Hongkong har visst dyrare diesel. Ja, det är för jävligt. Får vi inte vara bäst på någonting? Nej, precis. Och det här är ju någonting vi måste fasta på och se till att vi måste få upp det där till 1000 spänn snabbt. Ja, för fan. Ja, och tar vi det snabbt till 1000 spänn, då kommer raset snabbare också. Då blir det förändring snabbare här helt enkelt. Så håll inte på och meshöj här, utan dra på ordentligt. Dra ett par 10 på en gång. Ja, fan. Liksom. Just på. Ja, sådär. Och med det sagt så får vi ändå vara glada för varje rå som sker under ordnade former. Ja. Det är ju så, va. Men ja, man blir ju fan lite trött. Ja, precis, och det är liksom inte lätt att perida de här sammanhangen längre. Alltså. Det är ju så dumt. Det har varit så länge, men nu är det så dumt. Så det är svårt att vara både... Mm. Aftonbladet är i alla fall jättekritiska till ryssarna. För de har en sån här biometrisk datalagring. Ansiktsbetalande tunnelbaneryssar. Ja, precis. Ja. Det är ju lite sådär. Ja, det är kanske. Ju faktiskt... Men sånt har inte vi här i Sverige. Och det har aldrig fotograferats någonting överhuvudtaget. Faktiskt inte. Och ja, som sagt, vi flyttar inte hit för att slåss mot den här jävla vindkraftverk, säger en upprörd kvinna som har bott i Stockholm och ville ha det lite lugnt och skönt. Och då undrar, hur var det med den här lönsamheten på de här vindkraftverken? Då ska de bygga fler verkligen om de inte är lönsamma, verkar det? Ja, som sagt. Ja, som sagt. Ja, men uppenbarligen ska de det, eftersom det kommer hit båtar från Kina över Nordostpassagen. Ja. Med vindkraftverk. Ja, det behöver byggas så mycket vindkraftverk att den svenska befolkningen fattar att de är lurade. Och det kan bli en hel del det vindkraftverk. Det kan bli typ 10 miljoner stycken i vindkraftverk innan det... Ja. Ja, nej, nu är jag för jävla grejer. Ungefär så, ja. Jaha. Tranemo. Ja, just precis. Där är de poetiska. Där är de ju som det är. Där tycker jag Vänsterpartiet är höjdare. och ja, hade då skulle hålla föredrag för Vänsterpartiet i Tranemo på... deras årsstämma där då. Vänsterpartiet i Tranemo där. Och jag hade naturligtvis... 2014. Det skulle handla om tid och pengar det här.
föredraget. Och det där fick ju bara inte ske, tyckte Expo liksom. Nej. Och ja, jag kan inte ens stå och börja förklara det där på, inom politiska partierna i stor omfattning. Det går fan inte för sig liksom. Så Expo tog kontakt med VPK i Tranemo? Ja, eller, visst. Ja, och sa liksom att jag var en... antisemit! Nej, inte den gången. Jo, det tror jag nog. Förintelseförnekare, och de drog på största kortet alltså. My bad. Visst alltså. Och jag förnekare så med per automatik. Ja, men ungefär så. Ja, det var ju fantastiskt det där alltså. Och ja, det är ja, bara det liksom. Ja, alltså jag är lite irriterad än idag, för jag hade tänkt gå på den föreläsningen. Jag har inte gått på någon ännu. Nej. Och så blev han inställd. Jag kommer fan vad sned jag blev. Men sen, ja, någon månad senare så dök jag upp i Göteborg. Och sen gick det som det gick då. Jaha, och polischef säger att vi saknar barnförhörsledare. Och ja, hundratals brottsdrabbade barn då blir utsatta för sexuella övergrepp då. Och flickor är vanligast. Det här är ju fan med helt fantastiskt. Och svenskt så det bara räcker alltså. Det är hur stora mörkertal som helst alltså i det här. Det verkar inte som någon ens har... Nej, det är ingen som... Och varför är det så? Därför att ingen vet och ingen tror någonting. Eller också så vet de en jävla massa och tror och håller käften, ja, för precis. De tycker sig tjäna på det. Ja, men så kan man ju säga. Ja, ja. Det kommer att visa precis, sig och folk kommer fan att få stå. Ja, amerikanska allierade, de är lite avvaktande till Biden-administrationens utrikespolitik, föreslår en rapport nu. Och det här står då i New York Times då bland annat också. Och jag vet inte exakt, en elefant kan bara ta och ätas upp med en tugga i taget. Och man kan ju säga att det nog är avvaktande, det kan man ju säga. Mm-hmm. Men avvaktande är ett vänligt uttryck i alla fall. Ja, men det får man nog säga. Ja, precis. Det är inga överord. Nej, men ja, det går även att beskriva samma sak lite annorlunda. Kan man. Och som sagt, Handelsbanken tidigare lägger rapport med kort varsel nu här. Och det är ju lite udda, alltså kommer att släppas... på tisdagskvällen istället då. Alltså istället för onsdag morgon. Ja, det vill säga efter börsens stängning, det vill säga. Ja, det också. Ja. Och som sagt, det är Dagens Industri drar då en del slutsatser där, och som sagt, det är gamla strukturer som har rivits nu alltså, och nu kommer det hända massa saker. Det har de deklarerat. Här. Och det här med Vanguard och BlackRock, det är som sagt inte så att Donald Trump blev president och sen påbörjades någon liten planering där ingen visste vad de skulle göra i något som helst sammanhang. Utan noga räknat så pågick det här så, och alla klagar på att han var omgiven av så mycket idioter, och de här idioterna var så pinpointade som det bara kunde gå och få. Deras preferenskorter var väl utforskade. Det kan man helt säga. Säkert, det är alltså. Helt jävla säkert. Ja. Och ja, det kommer att hända grejer nu. Ja, ja. Och BlackRock och de här finns ju. Som sagt, alltså man kör inte ett sexårsprojekt i Handelsbanken och löser upp gamla ägarstrukturer för att det inte ska hända någonting. Nej. Och då tycker man naturligtvis från miljösidan då att nu ska vi beskatta. Har du lyckats få in en som inte jag hade sett alltså innan jag satte mig här? Men schysst. Ja, visst. Du ville ju inte höra talas om det, så du frågar. Jag frågar ju. Om du ville... Nej, det är ord mot ord, det tror jag inte. Ja, ja, okay, ja, okay. Ja. Beskatta köttet hårdare alltså. Gör Sverige till vegolandet. Då flukörde ris. Ja, men schysst. Ja. Ja, bara det dubbar på däcken så blir det. Ja, nej, men det där med kosthållningen och såna här grejer, det får vi faktiskt ta och kamma till lite grann. Det här med näringskedjan i naturen, den är vad den är. Alltså. Och det här faktiskt. Med metabolismen, det är vad den är, och proteinsyntesen är vad den är. Och det här med aminosyror och peptider som bildar protein och så vidare. Mm. Det här är någonting som man faktiskt måste sätta sig in i, och då kan man nog faktiskt säga att de här är ju säkert, eller så att säga... engagerade. Ja, det är ingen snack alltså, så. Men, och det engagerar, men man kan säga så här att prisa, det stora problemet är nog inte den delen. För man skulle kunna säga så här, så lite som människan i sig går runt på, så är det ju närmast häpnadsväckande, alltså näringsintag, som man faktiskt går runt på. Och det enda som förlänger en människas liv rent bevisligen är kalorirestriktion. Ja, alltså. Svält. Ja, men så. Inte alltså, inom det gäller ju att få i sig så bra som möjligt
men så lite som möjligt av det. Alltså, ja. För resten är bara överbelastning på organismen och organet. Och man bör ju vila trots allt då inälven och sådana här ungefär 10 timmar per dygn då, mellan 10 och 14 timmar. Ja, antingen fungerar kroppen så eller så gör den inte det. Sen kan du väl tänka. Och då vet ju alla, liksom, då blir man ju så jävla hungrig. Jag har ju fått lära sig att äta var tredje timme eller varannan timme. Eller, och det här blodsockret då liksom. Och då kan man ju tänka, vad är det stora problemet? Det känns som att folk är undernärda på något vis nu i förhållande till för 30 år sedan. Eller har det ökat vikten kanske? Något. Lite kanske? Något. Men sådär. Och det här är ju någonting som... Man orkar ju knappt börja med det, för jag håller på alldeles för mycket med det där på 90-talet helt enkelt, i 10 år. Och åkte runt och babblade om det där på föreläsningar då också faktiskt. Och det var ju väldigt deprimerande med hänsyn taget till förståelsen i gemen då. Det här var ändå de skulle vara lite mer intresserade, tyckte man. Men nej. Så du tänkte liksom att... Nej, men då hade vi hade ju sådana här, det var lite falukorvslyftare, för kallar man ju folk för på det viset alltså. Och vad som finns i en falukorv, då kan man ju inte ens tänka på liksom. Så... Ja, men ja, ungefär. Så du tänkte du gå från de föreläsningarna till det här istället då? För då kanske folk är mer intresserade. Det var så du tänkte. Ja, never mind. Vi kan prata om det i bilen imorgon. Vi har ju några bil framför oss. Men det där lät ju fan inte så genomtänkt. Jag hade ju ingen... Jag trodde ju direkt med krig. Ja. Ja, med det, kära vänner, så får vi säga tack för idag. Och sen drar vi till Umeå här, var det lider. Och vi återkommer på onsdag, och ni ska som vanligt ha det största av tack för det ni gör för den här verksamheten. Och sen får vi hoppas att ni får en trevlig måndagkväll. Så, då... Absolut. Säger väl vi så, och sen hörs vi på onsdag. Vi hinner inte höras imorgon, för vi ska föreläsning. Ja, okej. Hej. Tja.